Nu är vi... Bjuder på en storstark till den som får en kill med The Pan. Ja, oj, oj. Okej. Jag är redo. Då är du sen, Tobias. Har inte jag tryckt det då? Nej. Så. Undrar om mina kontroller är rätt nu, jag hoppas det. Jag undrar om mina är ju... Mina är nog inte rätt, så jag ska kika lite här. Vad spelar folk för att rida den slingar sitt färre? Billy Rimgård kör någon slags spänna papper RPG. Skräckomröstningen, nej bra, den ska vi rulla igång. Då postar jag den i chatten nu. Trodde jag. Vilka spel hamnar det mellan sen då, till slut? Vad är det att jag inte får posta länkar? De spelen det står mellan är... Layers of Fear, Resident Evil 7, Slenderman och Unforgiving. Jag har inte laddat in den. Oj, det är nya kartan. Jag har aldrig spelat på den här. Har du kommit in till överhuvudtaget någonstans? Nej. Nej, det är svart va? Är det svart för dig också, Elisabeth? Nej, jag är inne. Ja. Du får kanske starta om spelet då. Jag hann ju knappt se lobbyn. Ska jag ta exit till lobby eller? Vi ska se. Ja, vi kommer att behöva göra det. Hör du någonting? Jag hör allting. Du hör allting? Ja. Vi väntar lite. Vi flyger bara långt. Okej. Okay. Ja. Vi kan ändå ta staden här uppe sen. Tack för mig och ge mig mot dörren. QW. Kväx. Jag säger kväx bara. Du får en strålande natt. Det är inte statligt nu. Jonas. Där, kolla. Nej, det här Quex är det här rollspelet som de håller på med. Jag är osäker på om det är på riktigt. Kan man, är det sant? Har du en dubbel alltså? Nu ska vi hoppa till höger här. Det är helt sjukt om du har fått dubbel stekpanne kille alltså. Omröstningen är i alla fall postad på vår Discord nu. Nu ska vi se vad det är. Då röstar jag för att vi landar långt bort åt vänster. Har en känsla vänster, av att det här är... Så rakt ner alltså, nästan. Det här är inte mina kontroller känner jag, men det kommer säkert bli jättebra. Här, ja ah, okej, jag är med. Vi kan köra här nere, det brukar vara rätt bra loot på de här här nere. De här runda grejerna? På taken brukar kunna vara. Dels de som har gångar mellan sig, men de andra också. Ska vi börja där och sen kan vi jobba oss in lite. Aldrig kört den här kartan förut, det här ska bli kul. Mycket distans här. Nej, jag missade taket. Satan. Okej. Vi är väldigt nära cirkeln, så det är bra. Strålande. Kan vi ta det lite lugnt? Jag tror det var fler som hoppade in i stan här också, så vi kommer behöva vara lite på tårna. Jag har hittat en hjälm. En som landar nu. Är det någon som har vapen? Ja, ja. Bra. Nej. Jag är helt obeväpnad. Här du var det vapen. En skar! Praktiskt taget redan vunnit. Nej, det betyder verkligen ingenting när det är jag som spelar. Jo då, det kommer gå så bra så. Det är ju lite så här, just det här hoppet är ju lite långsammare så får man lite tid att känna in sig. Tailspine säger, Elisabeth, du är in for a treat med den nya banan. Det är ju som roligast när man är ovetande om allting. Det är väldigt sant alltså. Jag ser väldigt mycket fram emot det här. Det är väldigt mycket sikt på den nya banan. Mm. Jag har inte spelat den alls lika mycket som jag spelade den gamla, men... Nej, det är distans. Det ligger vapen här under grejerna. Ja. Jag hör lite hagelskott här ganska nära oss. Var han bort ur husen där, var min motstånd. Ja, bakom mig.
Alltså 295. Mm. Jättemycket hjälmar här också. Vad är det för, är det level 2 eller är det moppehjälmarna? Nej, jag har tagit level 2 hjälmen. Den delar jag inte med mig av. Så 8 scope, hello! Nice. Jag är fortfarande helt obeväpnad så att... Men det finns saker här, det gör jag. Kommer. Så vi pushar in mot stan lite senare. Eller du har inget, jag har hagel till dig också om du skulle vilja. Ja, jättegärna. Här finns det en... Ja, vi tar det sen. Finns det här? Nej, vänta, det finns inte alls någonting här. Nej. Jag. Jakovic, ja, vad kul att höra. Det är ju en ynnest att få visa facet. What is this? M16? Oh, jag kommer. Var är du då? Jag är långt ifrån dig, men jag är på gång. Ja, dra upp här. Jag lägger en liten blå plupp där det finns vapen. Toppen. Mm. Och sen tänker jag att någon annan kanske borde ha 8-scopet för att jag kommer inte hantera det väl. Har du ett 8-scope alltså? Nice. Ja, jag hittade ett här. Använd det här, du. Nej, men jag är inte bra på det. Det är det jag tänker. Jag släpper det här bredvid den här M16, men så får du det här. Tobias har den. Kom. Jag är på gång. Maxa Dussi. Kan inte gå fel. Titta. Oh. Jag fick jackpot. Mm. Så. Jag hittade ju både 4 och 8 skåp. 4-16 är ju inte dåligt. Ta den. Ja, det är vi. Så inte mycket prylar till den. Var inte en shoulder-grej här borta kanske? Oro. Minnet sviker inte. Det här är det fuskaste stället i hela spelet, tror jag. Här. Du fixar 8-scope, det är ju Widowmen. Ja, fast här måste man ju typ man måste ju räkna med att typ kulan faller och typ sådana grejer som man inte behöver räkna med i Overwatch. Är det physics och grejer? Ja, jag gillar inte realism. Har du fått tag på något, Tobias? Ja, jag fick M16 och jag har en vektor också. Ja, gött. Jag kommer ju behöva mer ammunition. Vad kör du med? 5.56 eller några annan? Men det kan inte jag säga från the top of my head. Då måste jag gå in och titta vad jag har. Ja, men du har det. 5.56 och 12 gauge har jag. Nice. Alltså... Det är ju lite fest där borta med fordon. Alltså. Det är en bil som kör nu också 10 ungefär. Men den verkar inte, den drar sig inte mot oss och ringer för. Skulle du vilja ha en hjälm, alltså en annan hjälm. Men, ja okej, okay, du har den etta eller? Ja, ja, alltså det går ingen nöd på mig. Ja. Mm. Det handlar bara om att inte låta dem skjuta oss. Kan man droppa här? Nej. Jag vågar inte. Man vill ha vektor. Nej, det är lugnt. Tar upp en ump här. Umpen! Det var länge sedan. Har vi någon plan? Cirkeln kanske. Ja, vill jag väl bara dra en sån här. Captain undrar, gillar ni tredje person bättre? Personligen tycker jag att first person perspektiv är trevligare att titta på. Jag håller nog med om att first person är lite framförallt mer spännande. Ja, men det är väl jag som gillar tredje person bättre, men vi kan köra first person. Vi kan variera, det spelar ingen roll. Det är också gött med tredje person, man har ju lite bättre koll. Jag tycker ju, egentligen tycker jag ju att ur ett streamperspektiv tycker jag det är mindre vingligt liksom. Sen att jag spelar ju 99% första person annars. Det är lite härligt casual tycker jag med tredje person. Ibland, kunna få andas ut lite och slappna av. Vad är detta? En sickle? Ja. Ingen stekpanna än. Ingen stekpanna. Jag har den. Har du det?
Då är du som får ta Stefan i killen. Ja då. Det fixar jag. Alltså, det var så helt fantastiskt när jag var på en restaurang i Los Angeles på allhelgonafton, så var alla i personalen utklädda, varav två killar i personalen hade typ så här skyddsvästar och stekpanna. Nej. På rumpan. Älskar. Vi var tvungna att fråga, man bara, är ni PUBG-soldater eller? De bara, ja, det är typ ingen som känner igen vad vi är för någonting. De blev skitglada. Ska se, vad tror ni då? Ska vi ta stan här framme? Kan jag få röra oss dit? Modigt. Vad är liksom... Cruz del Valle. Valle. Cruz del Valle. Alternativ, ska vi kolla där? Jag satt i markör. Jag är orolig över att jag inte har sett en själ som inte är vi. Vi såg ju, Anton såg ju någon som körde i bilen. Ja, inifrån stan. Okej. Okay. Mm. Ska binda om lite grejer sen när vi har kört klart den här. Den har ju drops, eller inte något än va? Bara flyter på. Nej, det flyter på superbra. Ja, bra. Jag ska sänka också lite, jag ligger på. Ja, i och för sig 70. Vilket av dem vill ni? Mig spelar ingen roll. Orange eller stan? Jag följer efter dig, Anton. Tobias sprang mot stan. Fast det var du som hade markerat det. Jag föreslog det och sen fortsatte jag på den vägen vi sa först. Eftersom att ingen sa ja. Kom. Står en motorcykel parkerad här. Tack MMHH76. Superman, ja. När blir PUBG öken? Det kom ju i samband med release i december där. Så kom den här nya kartan. Så nu finns det två kartor. Den ena då, här som är lite ökenaktig, mycket stora vidder. Man använder terrängen ganska mycket för att liksom ta skydd. Och sen då den gamla kartan som är mer skog och stenar och lite mer utspridda hus på ett annat sätt. Hur har ni det med heal-grejer? Jag har lite bandage bara. Jag har ett first aid, ett medkit och lite bandage. Elisabeth, kom här till mig, vänd dig om. Rich. Got some of the good stuff. Men släpp då. Om jag vill släppa ett. Jag har bara ett om, jag vet inte vad som på min har jag kontroll. Du kan inte ha 8 gånger på ditt vapen heller, Tobias. Vill du byta? Ja, jag lägger det här. Nej, men jag menar, vi kan byta vapen så får du 8 gånger. Ja, nej, eller så tar du 8 gånger. Nej, men det spelar ingen roll. Däremot, vet du hur du plockar upp en eller lägger ner en, Elisabeth? Att du splittar på stacks, eller? Ja, för de här kontrollerna är annorlunda än de jag har. Nej. Chatten, hjälp oss. Men var original bara? jag vet inte, jag har ju bindat om också, så jag har ingen koll. Men jag kan ju göra så här, vänta. Jag kan göra det, nu har jag gjort det i alla fall. Ja, toppen. Det är bara en, eller? Nej, det där är 3 stycken. Ja, och en i den andra stacken. Jag ser bara en stack. Om du går närmare här. Det ligger bara en där. Men, ja, där. Mm. Men ta 8 gånger du, Anton. Och en 416. Ja. Vill du ha ett 2 gånger då? De säger control, drag and drop. Nej, det var inte control, drag and drop. Nej. Undrar om jag hade... Är det Fridas inställningar där? Ja, jag antar det. För då kan ett jag annat bud är allt högerklick. Men inte allt att kolla runt? Nej, jag vet inte. Jag har bara inte om till bindestreck, vilket är en ganska dålig knapp alltså. Du. Jag har det på kontroll själv. Det var inte så mycket action. Jag vill ha mer action. Alternativt, kampa mer. Vänta du, det kommer bli action. Vi har ju en bit till cirkeln. Ja, det är inte så. Jag har varit folk här. Här finns en stekpanna om någon vill ha. Uj! Ta den du. Om jag vill. Som du vill. Om jag vill ha en panna. Klart jag vill. Bara av princip. Det var inte rätt ammunition. Jag undrar vart finare håller du ut dem. Har alla någon slags väst? Ja, level 2. Ja, level 2. Okej, okay. Bra. 762 var inte heller rätt armor. Eller ammo.
Här är till AK:n. Lite snipers. Vart ska du nu då? Ja, vad kan folk kolla hus? 42 live, vi droppade ju väldigt sent. Det var ganska många som hoppade ut på mitten, tror jag. Så det har sett väldigt lite folk alltså. Ja, de är säkert mer inåt här. San Martin lär ju vara maxat med människor. Det var precis under flygplanet. Mm. Och jag är utkanten av cirkeln nu. Vi drar där också. Jag ska också fixa vatten sen. Det ser gott ut. Jag har te. Te. Ett skrivande, inget bra. Vad har ni för vapen nu? AKM och M416 kör jag på. Mm. Jag har lite prylar om de behöver någonting. Jag har SCAR och S12K. Ah, nice. Jag har lite 762 till dig, Anton. 762. Jag behöver mer 556. Ja, jag skulle inte heller tacka ner till lite till. Jag har 30 plus 30. Hur mycket har du, Elisabeth? Jag har inte mer för. Låt mig se. Nej, men nu har jag förresten. Jag har plockat upp mer. Never mind. Not gonna bother you. Men ni har... Vad har du för scope? Tobias, du har två gånger. Fyra. Ja, du hittade fyra. Ja, bra. Ja. Toppen. Så har jag hollow på umpen. Då är vi ju redo att ta oss det här an. Borde vara folk här framme nu. För varje kill swishar jag till en färnet. Vart håller folk hus, va? Uj, uj, uj. Det här är dött. Det är ju när det är så dött som man sen bara blir skjuten i bakhuvudet och ser allt över. när man lotar. Det här är vad man kallar för dead game. Dead game. Pusha water treatment då kan komma folk därifrån. Ja, där lär vi väl kanske springa in i folk som kommer in i cirkeln från det hållet. Hur alltså? Hur många lever? Totalt 34 av oss allihopa. Topp 50 nu då. Kom igen. Bra jobbat. Just. Oh. Oj, nu hände det någonting. Oj, jag klickade bort ett Windows-meddelande när jag klickade in igen. Sköt bort Windows-meddelandet. Jag ville bara visa alla var vi var. Det är bra. Just. Dra dem hit. In i fällan. Mm. Det blir lite action! Jag tror att det är folk här runt mot 290 hållet. Inne i treatment. Mm, vi får väl så hålla lite utkik där. Men annars då, hörni. Bilen går bra. Jo, tack. Ja. Vi har ingen bil. Vi behöver en bil.
Svenska PC Gamer skriver, de patchade ju 4,9 gig igår och en skvätt idag och kommer fylla med dem med mer grejer. Men det är fortfarande väldigt tomt. Alltså, vissa matcher springer runt utan att se under kotte. Eller hur? Ja, det behövs mer alltså. Framförallt är det så här, det blir nästan alltid någon typ av semi-sniper-krig tycker jag. Vi har ju sett en kotte typ försvinna i en bil. Ja, det är det. Det är det. Jag förstår, det är för mycket mark. Det är därför jag gillar andra kartan mer. Familjen mår bra, undrar Daniel. Ja. Ja då. Jag har kommit hem till katten. Lite. Katten är glad. Så. Katten är glad. Det är fredag. Ja. Ingen kan klaga på något. Nej, det var inga här. Nu kan vi klaga på något om vi... Vi behöver ta oss en bra bit nu. Jag hör någonting österut. Ja, det var lite skottlossning. Här står ju en bil parkerad åt oss. Jag hör en bil också. Någonstans. Låter som det att det är västerut, jag. Typ. Vill ni dö i bil? Jag såg en bil flyga genom luften. Den här var det länge. På typ 185. Kommer bil som flyger där, 190 nu. Ja, den har varit här tusen. Vi kan ta bil här och sen åka. Det skjuts där, ditåt nu också. Vi tar den som står här framme. Något suppressat. Jag är rätt säker på att vi inte hinner. Nej, då tar vi bil. Hoppas ni är redo. Allt är redo. Om någon sätter sig inne är lite säkert, tror jag. Oh, nice. Oh, vad tror ni då? Typ här och sen pushar in därifrån. Ja. Jag tycker alltid man blir dödad annars man försöker köra in i cirkeln. Är du en crazy cat lady? Nej, absolut inte. Jag är en väldigt mycket hundmänniska. Men nu har jag en katt. Av en slump. Har du en slumpkatt? Ja, den bodde hos någon annan, men hon kunde inte ha kvar den, så att vi var tvungna att rädda katten. Och det gör man ju. Mm. Skott bakom oss nu, västerut. Vi tar oss in och så kan vi hålla kik däråt. 31 och live. Ja, det kommer en bil bakom oss. Möt den. Kör här. Var? Där, jag ser. Det kommer en motorcykel också. Från nordväst. Mot oss. Mot oss? Ja. Från dem eller från annan? Motorcykeln, de stannade vid huset rakt 20. Det är den uppe på kullen. Vilken riktning? 70. 75. Ja. Visa plytet. Vi behöver ta oss in i cirkeln också. Ni är utanför. Yes. Skott mot... Uj! Arm och kar. Fuck! Han hoppar in igen. Bilen är 55 nu. Hjälp, jag måste heala. Vi har halvlångt till nästa, 1.30 kvar. Bilen återigen uppe på krönet, 75. Måste springa. Skott på oss. Aj, någon bakom oss! Möter. Var är de där? 290 eller 220 från oss. 215, 220. Två stycken i alla fall. I'm so dead. Åh, en är det. En var tre. Jag kom ner till, fan. Syn. 9. Nej, 9 av 28. 25 eller left live, va? Jag känner mig ringrostig. Typ nu ska vi kolla mina kontroller. Nej, jag ska också. Oh, här finns det deathcam. Ja, de har implementerat det nu. De är nog tre stycken i bakhåll på oss. Ja, busarna. Syn. Då ska vi se. Sänka lite grejer. Mycket skulle vara på low nu för tiden. Det är inte det som är coolt. Apply.
Det här var ju ingen bra, vi vann ju inte. Nej, det var synd. Varför spelar jag med er? Sunkar jag var det. Jag trodde att jag skulle få så här instant kycklingmiddag så fort jag var i lag med er. Ja, det är dåligt alltså. Angry Spice, ja, nu blev jag lite angry. Det var ju uppvärmningsmatchen där. Ja, just det. Stillbath Suicide undrar, kan man kolla på repriset till sin tillfälle? Ja, så länge tekniken är med oss så ska det gå och kolla efteråt sen. Så det ska inte vara något problem. Det är ibockat i alla fall att det ska sparas. Så kan man komma in här och kika sen. Så, då tror jag det mest är... Jo, vänta, det är en grej till. Spice Girl, ja! Hade inte till det kommit hade det varit in the bag. Jag älskar att det finns en Spice Girl i chatten. Jag är ju Hangry Spice, så att vi borde bli vänner. Hur går det med inställningarna? Så. Vi får ta Reddit när du är klar. Nej, den kommer fortfarande upp. Nu har ni lärt er att bli skjutna i ryggen är lika med dåligt. Kan bara bli nummer ett nästa gång nu. Så. Så länge man har den regeln med sig. Exakt. Ja. Nu hoppas vi att jag hinner ladda in innan vi är, innan vi är slutet på kartan. Du, samma kart igen. Ja, algoritmen är väl gjord så just nu att... Blir det mest den här kartan? Ja. För att den är ny. Jag gillar ju inte det alltså. Nej, jag tycker också det är lite trist. Jakovic, det kan bli, det kommer bli en kämpig natt för dig i så fall. Nu kommer killsen ska du se. Jag ska gå, så länge jag downar någon så ska jag gå för kill direkt oavsett om jag dör av det. Jag står och pucklar på Tobias här för att han reagerar inte. Nej, jag vet inte alls vad som händer. Nu ser jag lobbyn. Perfekt in till nästa laddningstid kommer också till flyget. Då ska vi se. Ja, vi har ju, vi kan hoppa ungefär vart vi vill. Water treatment. Tidig. Nu. Det blir krig. Nu. Nu. Den här blir manglig tror jag. Tror du? Ja. Vi ser ut. Ja, några till i alla fall. Ja, men inte så mycket folk. Nej. Okej, här är det lite lurigt med loten. De är dels uppe på de här cylindrarna. Sen så finns de också nere i, det finns som en mellan... Alltså de är ju uppe och nere i saker liksom. Va? Här nere, så här, det är inte vanliga hus liksom. Det finns två vanliga hus. Men sen så gömmer sig loten dels nere i de som är neråt. Och det är loten lite överallt. Man får kika under saker till exempel. Typ de här gångarna så finns det typ under. Ska vi se, ja, har du en skåd till i alla fall, någon emot hus mer? Ja, det är en här. Ja, hagel här. Åh nej, jag missar taget precis! Satan. Vad är de, jag har vapen? De är, vad blir det då, 180 från dig kanske? De gick också mot cylindrarna eller? Nej, mot husen mer. Kommer till er. Här är en. En downad. En downad. Två granat. Snyggt. Här är han. Oh, skott på mig. Vet inte från var. Här är en till. Nej, varför laddar ni inte om? Jag laddade ju om. Kommer mot dig. Lisbeth, en på väg mot dig. Ja. Två här. Var? En annan är här uppe. En här. Varför kommer jag inte över någonstans då? Försöker komma upp bara. Jag vill bara komma upp.
släpper för mycket begärt. Han stod bara och tog emot det där. Ja, han gav upp. Ah. Dog han direkt eller? Ja, han dog direkt. Dålig start. Snyggt, hörni. Hur många var de? Har vi alla eller? Ja, jag tror vi tog alla. Jag vet inte om det var, de här var i samt. Hur många kills har du, Anton? Jag har bara en. Jag har två. Ja. Ja, då var de tre man. Ja, det är bra. Snyggt. Finns en level 1 igen här. Ja, det fixade vi. Lätt som en blätt. Lätt som eller? En blätt, då. De aggrade ju man kan klättra på saker! Visst, vet du. Man kan klättra. Det här spelet. 10 av 10. Sen release är ju nästan som ett fullt spel, va? Nästan fungerande, helt otroligt. Det är väl typ det man ska förvänta sig av det. Man kan tycka det, men... Se till om ni hittar några heal-grejer. Jag har ett first aid kit. Oj, någon här. Aj, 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 aj. Oj, du är död nu. One hit. Synd. Jag springer dit. I will avenge. Jag med. Går du upp så tar jag vänster sidan. Typ samma dåligt. Skott. Oj, oj, oj. Alltså, hans hagel är ju bakom monster, dig nu. Alltså. Eller han är nedanför. Där, kommer upp där. Aj! Ät, synd. Fan! Synd, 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 synd. Vi som hade som fin start, ja, de var två stycken. Var de två? Ja. Var. Det var ett annat tag. Jag såg inte att de gick ner där. Nej, de måste ha gått ner vid utsidan och sprungit in, typ. Vi ser hur det ligger till i omröstningen då med olika skräckspel. Oj, Resident Evil 7 leder, Slenderman 2, ooh. Unforgiving 9, eller 3 och Layers of Fear. Men det är ganska jämnt ändå. Släng du in en länk, vart ligger länken? Jag kunde inte posta den i Twitch-chatten, den ligger där. På här? Ja, just det. Fixar vi. Då ska vi rösta på vilket skräckspel det ska bli. Jag antar för att jag inte fick posta URL-grejer. Mm. Men, det får jag. Vi får se till så att mods får göra det sen. Yes. Elisabeth, du kan trycka på det. Oj, jag är redo. Fylla upp lite vatten. Vi är rätt vana nu, kom igen. Det är ju helt otroligt alltså. Every time. Samma igen. Ja. Alltså jag vet inte om det är något med mina inställningar, men det känns som att det liksom bråkar med inladdningarna alltså. Typ spikar i... Vad har hänt frames med mina kontroller? Du har frame drop eller? Ja, det känns nästan sådär, men jag tror det ligger stad på FPS, eller någorlunda stad på FPS. Liksom. Det är mer åh, titta, då är det 20 sekunder kvar när jag kom in. Datorn vänjer sig, vet du. Ja. Vad kör du på nu? Low? Ja. Kör du allt på low? Jag tror det. Vissa grejer är very low, tror jag. Jag testar så low på allt. Förutom view distance ultra. Okej, det här är sjukt i huvudet. När jag trycker på W som i WASD, då går jag snett. Vad är problemet? Det låter ju inte som att det är så det ska vara. Om du trycker att du ska gå snett, vad gör den då? Går den rakt då? Nej, den byter håll jag går åt hela tiden. Mm. Vad är det som händer? Oj, jag hoppade ur. Det var inte meningen. Då, eftersom jag höll på att bråka med mina kontroller. Nu hoppar vi nu. Ja. Impala, impala, impala. Jag gillar att ni är så lösningsorienterade. Och gör något positivt av att jag hoppade av misstag. Går vi mot blå eller? Nej. Nej, vad går vi mot då? Gul, eller? Ja, gul. Okej. Okay. I don't know! Ändrar vi om till gul. Kan vi göra. Det finns ju en liten buss här också. Hur ser det ut? Det är ju inga här, verkar som. Sjukt. Faktiskt. Om de inte har gått ner redan. Det är en happy accident. Det här var en konstig trappa.
Nu ska vi se om vi går. Nu går jag rakt fram igen, det är bra. Allt är väl. Oh. Är det här för ett hus? Askonstigt. Mm. Vi åker. Ja, har ni bilen? Det var min där. Vad sa du? Det var min bil. Det var din bil, ja. Så jag är i någon slags kyrka. Ja, det är bra loot. Det finns sidogångar där man kan gå på. Sen så finns det framförallt ett ställe man kan klättra upp på. Typ längst fram i kyrkan så kan man klättra upp. Eller längst bak måste det bli förresten. Kan man klättra upp på sidorna så får du, brukar det finnas något gött uppe. Hör ni, det är ingen, cool gasmask. Ingen streamer-loot idag, va? Nej, det var dåligt med det. Ja, 8 gånger fick vi första matchen i och för sig. Men... Oh, men det räcker inte. Hur långt kom vi på det? Exakt. Det blev ju ändå bara närstrid sen i slutändan. Ja, men det är en start. Hade ju varit gött att få en pilbokskill ändå. En crossbowkill. Du och dina crossbow. Daniel undrar, får ni betalt av SL när ni streamar? Inte idag, men i andra fall så är ju streamingen en del av den nya P3-spelsatsningen. Så vi kommer att göra dels det, och sen så kommer vi göra massor annat grymt. Vi kommer göra poddar, vi kommer ha spelnyheter, vi kommer göra spelrecensioner. Och allt är ju en del av vårt jobb, så att säga. Men det här är ju på ren spelglädje, så att säga. 24 timmar. Vi ser en M16 här. Ska jag, någon som vill ha den? M16? No, I'm good. Jag tar igen. Ja, då lämnar jag lite ammo på blå. Snälla chatt, inte Resident Evil. Ingen horror över det ju, säger Kväxy. Är det så illa alltså? Ni ska ju ta det här som Tobias kommer bli mest rädd av. Du blir inte rädd eller Anton? Jag tror jag blir mindre rädd om du blir mer rädd. Vi tar din bil sen Anton, för vi har en bit i cirkeln. Ja, absolut. Det finns några stycken här väldigt på. Högst upp på blå ligger M16. Mm. Oj, nu hittar jag en cool jacka. Nu vinner vi. Du håller bara på med transmog. Jag gjorde det klassiska misstaget med att tro att ett hagelgevär var en kar. Det är ju alltid alltså. Någon slog sönder ett fönster, var det vi? Nej, det var inte jag. Nej, då är det någon. Låter mycket gossip. Anton, slog du sönder ett fönster? Ja, ah, jag hoppade ut igen. Då var det Anton. En cool vante. Jag kör ju mer så här the fashion game här. Ja, okay. Klär man sig snyggt nog så kommer fienden inte vilja skjuta den. Nej, de bara, this det fashion game, too good. Jag pajar en ruta till nu. Smilfink håller på och lobbar för att vi ska spela fredligare spel. Smilfink, det finns ett streamingschema som du kan kika på. Det blir bland annat kortspel sen imorgon efter 12. Sen så kommer vi ju såklart försöka rädda världen från meningslöst våld också i och med Keep Talking and Nobody Explodes. Så ska vi bara desarmera bomberna ju. Det kommer du gilla. Vem slog sönder fönster nu? Det var jag. Oj då. Jag är så ovan med de här nya mekanikerna. Ja, det är shotgun-mikrofoner, Ghosty. Så det är därför. För att de inte ska vara i facet så är de istället på lite distans. Då hörs det lite mer knappljud. Oh, SQS. Det ligger en AKM här om man vill ha. Jag är också på jakt efter en stor ryggsäck. För alla fashion-grejer du bär.
Ja, precis. Jag har för mycket passion på mig. Nej, vi tar en crossbow. Det kan ju, det skulle ju kunna hända. Nej, ta en crossbow. Du får bara skjuta med crossbow när de inte ser dig. Ja, ja, självklart. Jag går inte. Nej, vart så? Ska inte vi röra på oss? Du hoppade ju mina crossbow där. Din bil, Anton, vad är den? Det finns lite olika. Jag har en bil här. Ja, men då så. Jag är jättebra på att köra bil. Jag vet famous inte om det var ironiskt eller allvarligt. Det får du se. Ja. Där, den där är nice. Kommer. Kom nu till min flådiga bil. Jag har vapen, men jag har ont om sikten. Jag har ett holo du kan få. Ja, gärna. Vi tar direkt. Okej, okay, klicka där. På kartan vart jag ska. Nej, du kör nu. In i cirkeln blir bra. Vill vi köra count game eller vill vi ge sig kast med mitt spel? Offroad! Go, go, go! Och så runt om vill vi... Ja, det är ju egentligen om vi tar liksom typ här, eller om vi bara bränner in till Monte Nuevo. Tar ett hus. Skjuter folk. Jag tycker vi tar, kör in vid kanten med bilen, parkerar och väntar in hur nya cirkeln. Ja, då kör vi typ här då. Så vi kör till utkanten av cirkeln då? Ja, gul markering på kartan. Ja. Wow! Runke, tiderna är alltså, tiderna för spelen är ovanför själva spelet så att säga. Så vi ligger helt i fas. PUBG 21 till 00, Peter Skåd. Sen blir skräckspel 00 till 02. Hur går det i omröstningen då? Ja. Den tickar på. Det känns lite roligt. Ja, det är Resident Evil 7 fortfarande alltså. Oh, hej och hej bra. Ni som är mot Resident Evil, ni får kampanja hårt nu för den har ju ett grepp om ledningen. Anton kuppar in Outlast 2. Nu är vi verkligen offroad. Ja, PUBG är ju 21 innan vi är på väg ner i en krater. Det är... Jag vet inte vad det finns. Åh, okej. Ja, här är en svår väg. Ja, men jag vet ju ingenting om den här kartan, så jag freestylar ju jättemycket. Vänta, jag ska läsa på kartan. Vi fortsätter åka i kratern. Det här blir jättebra! Så länge bilen håller. Ja, då, den är ingenting. Det är konstigt att det ligger på 60 fps här ändå ju alltså. 60-80 fps, då har jag sänkt ner allting på typ jättelågt. Ja. Har 1080, det borde inte vara några problem. Ja, men för dålig processor. Ja, det kanske är det. Det är också att... Fläng i bilen då! Nu är vi ur kratern i alla fall. Nej, det är vi inte. Ja. Nej, Runke, jag förstår helt. Jag kollade också faktiskt fel för att tänkte, shit, nu ligger vi fel i schema. Nu är vi ur kratern. No more crater! Low eller mindre så ser man om inte säger banan. Är det så illa alltså? Ska vi se. Shadows low, då måste vi höja det här till medium i alla fall. Du har ju någon grej på ultra där. Ja, viewing distance. Ja, just det. Ska prova att sänka det här. Det är skott bakom oss. Jag gillar ju inte att sänka det här alltså. Wow! Aj då, kan det är skott ner vid graveyard tror jag. Det lät därifrån. Leendet när Tobias säger du har för dålig processor. Skadeglädje är den enda sanna glädjen. Eller hur? Sorgen är i mitt hjärta. Ja, det skjuts på frisk. Nej, banan är ju så. Här finns en väg. Jag hör skottlossningar. Ja, skottlossningar är norrut. Kom igen nu gott folk, Nico. Layers of Fear är lätt läskigaste på listan. Jag skulle vilja se, jag känner att Slenderman ändå har någonting också, men fast det kanske är för kort liksom. Så får vi spela många gånger istället. Ja. Oj, oj, oj. Vi kommer in i rödzon här också. Ja, just det. Men vi ska ur den, säger vi. Jag vet inte hur vi ska ta oss ur den. Fortsätt så vi kör på vägen. Frågan är om vi bara ska sprida ut oss annars. Så vi inte blir sprängda tillsammans i alla fall, så är det lugnt liksom. Ja, antingen stannar vi eller så kör vi på vägen, försöker köra ur den.
Vägen kommer nu. Det är mycket skottlossning här framme. Ja, ta sikte mot blå. Hjälp! Det är på andra sidan stan ju. Ja. Ska vi inte bara hoppa här då? Men då hoppa är det... in i ett hus istället. Okej. Okay. Jag kommer bli supernervös. Kolla här. Men vi måste sprida ut oss. Ja. Oh, det är folk. Fyra gånger skåp här. Jag tar det. Jag har det. Boom! Medkit! Oj, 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 oj. Orkar ljudet. Det låter för högt det där alltså. Whew! Hey, I got us here safely. Off-road. Bra jobbat. Bam. Nu ska vi se, vi är ju inte riktigt innanför... Jo, snart är vi innanför cirkeln, vi är ju supernära. Vi är inne i den gamla cirkeln. Ja, vi, det är ja precis. Men den nya cirkeln är ju typ precis bredvid. Precis. Ja, tänk på att det är ganska mycket folk här kring då. Skott mot 235. Kapitänerna, kommer ni vara samma tre spelare i teamet eller kommer ni att byta? Vi kommer ju vara, det är ju P3 Squad som kör nu. Så Angelica kommer göra sällskap också och då är vi ju full squad. Elisabeth, Angelica, Tobias och jag. Som kommer lira oss igenom. Våra bil brinner! Ja, tur i kliburen. Hur skulle ni göra om ni vill värma upp potatismos som kallnat, undrar Svipan. Det känns som att det finns något lifehack här alltså. Ja. Alltså jag tycker att det blir värm lite torrt när jag har röst. Ja, precis. Smör tror jag behövs. Och lite mjölk kanske. I en kastrull. Har vi en plan? Ja, vi försöker se lite grann vad folk är här. För det är folk ganska nära oss. Alltså vi kan ju typ ta oss upp, alltså runt... Jag har en extra 4-gångerskåp, vem vill ha den? Inte jag har inte... Jag kan ta den. Droppa den här. Jag har skottlossningar typ 240. De skjuter där borta, vi kan ju försöka ta en bra position på dem bara. Ja. In i cirkeln också, så behöver vi inte bry oss om det sen. Nära nu. Mini 14 där. De är ju de här husen som är på höger sidan. Oj, oh, nu är det någon som skjuter på mig. Det där var från bakifrån. Nej, 290 tror jag. 290, ja. Ja. Men skjuter de på oss? Vi kan gå in i den här. De sköt på oss. Tar vi taket här, eller? Kan vi göra också. Absolut. Är taket inne? Hej! Tjena gänget, måste säga att det är väldigt kul att se er streama. Ja, men Without Spoon, tack så mycket. Kul att ha det här. Level 2 ryggsäckar, det är väldigt kul om det är de som inte har. Sitt och lira lite sen att ni är dem. Här är de. Riktning. De har 305 härifrån. På husen här, det är som ett L-hus. Ja. Gult. Ja, man gick in där. Kommer bil också. Han är i fönstret till vänster. Kan vi inte vara här för alltid? Jo, visst. Forever. Snart blir cirkeln liten. Liten på är det en till level 2 backpack? På det gula L-huset. Vänstra fönstret, ja. Där, nu ser han. Högra var ni nu. Så den killen nere på gatan? Träff. Tror jag. Skjut honom då om man står på gatan. Ja, vad är det för specs, undrar misslingar? Alltså, det är lite för långt för att säga. Vi har ju tre olika datorer här inne. Bra. Och det är inte så relevant. Banan, det är av speciella anledningar som vi har de här. 245 blåa huset är den också, Anton. Dels av estetiska skäl. Och så är 245 blåa. Mm. 215 blå, 200 någonting blått hus. Precis. Där var det någon. Ja, det är, antingen så har personen gått ut på baksidan. Då, Smilfink, har du kommit till helt fel spel om det är den... Om det är där man är sugen på. Funkar jättedåligt här, visar det sig. Det pepprar på borta i horisonten. Ja, cirkeln krymper nu. Oj, vad händer nu? Skjuter de på oss?
Jag vet inte. Det är inte relevant i en public service stream, men. Nu har vi en röd zon här igen, men det gör ingenting. Det är inomhus. Kul att ni på tvåan har namnat lite Twitch, tycker jag, Higini. Det tycker jag med. Otroligt roligt. Det ska bli riktigt gött att lira loss framåt, alltså. Vi kommer ju köra fyra personer i vita huset nedanför det gula. Schemat ser man är nedanför. Jag ser honom. Ja, jag ser honom. Downad. Snyggt. Jag tror de är två där dock. Pusha höger. Jag gör det. Jag försöker flanka runt och se om vi kan kapitalisera på det. De är i huset. Är de i huset? Locka där också. Jag ser folk i varje hus där borta, känns det som. Mm. Huset med den rosa sidan har en person. Huset som har vitt överst och gult nederst har en person. Så det är ett gäng. Du är väldigt själv där nu, Anton. Jag dödade bara honom. Det är en till där, bara för att veta. Jag också downad, men... Det är en person i det där huset som är gult ner till och vitt ovantill härifrån. Som du står vid. Det huset, är det någon där inne? Oj, är det någon på mig? Backa undan. Där kommer den på marken också. Ja. Jag försöker komma bort här. En person går in i blåa nu, blir nedskjuten direkt. Kycklingen närmar sig, jag och Maiden! Knockade igen. Inte jag då, utan den som var där. Nu cirkelmässigt så står vi inte så bra till. Nej, vi behöver röra på oss snart. Den här. Död. Snyggt. Nu dog den som jag hade downat också. Han dog direkt här alltså. Kan vara en kvar i det gula L-huset dock. Ja, och i huset bredvid. Hörs gott. Är detta den första stream någonsin i den där Fig stream? Det här är Petri Spels första stream någonsin. Ja, det stämmer helt. Och ja, vi kommer fortsätta spela. Typ nästa vecka har vi 4 inbokade streams. Du kan se schemat här nedanför. Och sen så kommer vi fortsätta framåt. Så. Massa timmar varje vecka. Vi måste vecka. Försöka ta oss härifrån. För ja, vi kan gå upp här. Ja, vi går upp. Följ Anton där. Jag följer Anton. Så får vi passa rygg. Ja, Figspeed kommer bli riktigt grymt. En bit bort dock. De är ute på vägen och springer sydöst. Skott mot mig. Fortsätt springa. Det är någon som skjuter mot oss. Ja. Där. Var det vi som sköt med min? Ja, jag sköt tillbaka. Lovar att sjunga en sång om ni vinner kycklingmiddag. Ooh. Vilken låt blir det? De tar en bil där nu. Är det liksom Bäbe Vita Lamm eller Halo? Vilken är mest sugen på? 20 sekunder till kycklingen kommer. Ska vi ha något kycklingrelaterat? Något kycklingrelaterat, ja. Vad finns det för bra kycklinglåtar? De kör bilen där 150 kanske. 160 nu. Ja, jag ser dem. De åker inte mot oss i alla fall. Halo säger de nu. Ja, nu blev det. Ja, sjung Halo. Du får sjunga. Du kommer med idén. Nej, det var ju... Jag frågade ju vad vi ska sjunga. Det är väl chatten som ska sjunga. Helt underbart säger Halo Vita Lamm. Halo Vita Lamm. Oh, det här kommer bli kämpigt, hörni. Why? Var är inte bilen inne då? Det såg fel. Jag ser något slags fordonsaktigt långt rakt fram med 245. En bränd bil här tror jag kanske. Ett bränt barn. Bränd bil för mig. Men vi är rätt okej i sida. Inte superbra. Jag tror vi kan... Skottlossning mot väst hållet. Ställ dig sugen på Bäbe Vita Lamm. Ja, kär barn.
Nu kokar det vatten på plattan. Jag tror Frida gör någon mat. Ja. Vi får hålla uppsikt över den så inte... Ja, jag tänker bara så inte hon har glömt av det. Är gaming med iPhone-lurar motsvarigheten till hipsterns skäggvax? Ja, det kanske är. Om jag ska välja, jag har ju mest dem bara för att jag inte pallar köpa några andra. Det var jag har riktiga lurar. Det var det som fanns. Du har riktiga lurar. Ja, skönt att någon har. Så jag har ju ett par riktiga så att säga också. Men jag jobbar så mycket med heltäckande så jag får ont i öronen. Och då, hemma brukar jag vilja ha de här istället. Och så tycker jag det ser bättre ut på stream. Jag tycker det är inte så smärtsamt ändå. Vilket? Alltså utanför cirkeln. Ja, nej. Alltså det är ju närmare man är desto bättre klarar man sig. Skottlossning nordväst. Han är ändå ganska... Oj, de skjuter på oss nu. Alltså. Någon skjuter mot mig. Okej. Okay. Spring. Vet du vart? Ifrån? Spring till hit då. De är ute på fältet. Det är en som springer 300 nordväst. Jag ser dem. Men det är inte de som skjuter mot oss. Det är en annan grupp också. Jag ska bara försöka hilla upp mig så ska vi mörda dem sen. Ska vi skjuta? Det var en kyckling som heter Gullefjun. Ska vi skjuta? Ja! Gullefjun! En knockad. Killen. Jag fattar hur ni träffar. Snyggt. En knockad. Någon skjuter på mig. Bakifrån. Eller? En minut kvar till nästa. Jag tror det var två här i alla fall. Så jag tror det kan komma en till från 320 typ. En träffad där vid traktorn. Snyggt. Är det någon annan va? Det är någon mer som skjuter på dem. Jag tror vi behöver försöka ta oss över vägen. Mot dem? Alltså 200 typ. Aj, någon skjuter på mig. Nej, det var jag som sköt mot de andra. Men du skjuter på mig också. Var någon här med. Träffade jag dig? Ja. Det var någon annan också. Det var skott som slog ner. Hello. Ja, de är döda. De där borta i alla fall. Eller? Ska vi försöka springa 200 eller? Nej, det är en kvar där. Ja, vill du springa? 20 sekunder kvar. Jag tror det är lugnt där. Konstigt. Upp i bergen eller? Ja. Det skulle vara bra att få lite high ground i alla fall. Tre kills. Springer till skogs. Till bergs. Eller så råkar jag väl ha med. Eller hur Farbror Malcolm? Någon. Det måste vara ordning och reda. 17 kvar. Nu dog någon av dem jag downade. Snyggt. Gasten 27. Mm. Du dödar de odöda. Är någon som behöver first aid kits eller dylikt? Har ett. Hur många har du? Fyra. Ja, jag tar gärna ett så jag har noll. Så du har noll? Noll. Du har noll? Jag har noll. Mm. Femton kvar nu. Imponerande setup för att vara första streamen. All grafik borde ju krångla och jäklas. Absolut inte, det är ju jag som har gjort det. Jag har inga problem. Droppar du ett jag kommer nog krångel sen med, ska ni se. Absolut, gör det direkt. Tackar. Vi har en till cirkel som är långt bort, men yes. Relativt långt bort. Nu har vi high ground, det är bra. Skott rakt fram, det har jag lärt mig. 240 skott mot, så var upp med pickan, Elisabeth. Okej då. Det stämmer, Tältman. Kolla här nu. Nu kommer jag krypa hela vägen. Folk 210. Se till när ni ser dem så du kan skjuta på dem. Ja. Nu. Nej, du har något här. Vi ska. Det är en av dem som är riktigt illa låg. Oh, nu kommer det skott! Oj. Shit, så han satte alla skott. Du blir... Jag är downad. Nej, jag är också downad. Mother... Vem? Det var från ett annat håll de sköt. Var det där? Ja, det var från ett annat håll. Alltså, det var så. Han missade inte ett enda skott. Jag ska kolla death camera. Jag tror att det var nere i stan. Åh. Det var heta på gröten. Ja, det var det. Här sitter de och lurar. Det var en sniper. Det där är de.
8 gånger. Han skadade redan innan ju. Ja. Hur? Ja, ah, vi sköt på, vi skulle ha skjutit på honom då, visst det. Ja, det är de som tar mig också. Ja, samma. Hej, Angelica. Ja, ah, det var flera som sköt med mig också. Det var helt sjukt. Det blev ingen Halo. Det är inte slut än. Det är sant. Du är mutad, Angelica. Nej. Jag hör den inte i alla fall. Ja, ah, tack, Captain. Åh, oh, missilbomb också. Du hör Angelica prata? Jag hör Angelica prata. Jag hör inte Angelica prata. Kolla om hon är manuell mutad i eran Discord. Ja, det var hon. Tror jag. Nu hör jag det. Nu! Yay! Oj. Välkommen in i värmen. Tack. Många tack. Ja. 10 kvar var det när vi dog nu. Mm, vi har inte fått någon kycklingmiddag än, men nu när du är här så kommer vi få det. Händer. 3 matcher har vi det spelat, en gick fort. Ja. Det lyser inte alls. Får du köra fullscreen nu då? Se om det hjälper. Har du inte gjort det förut? Nej, kör. Windowed fullscreen. Borderless windowed är mest nice. Ja, Runke, vi sitter på hemmaplan nu för att vi har lite bättre datorer att spela ifrån än de här laptopsen när vi hade dragit med oss hem till Anton. Mescalbomb. Monster Hunter kommer bli imorgon bitti 8-12 på förmiddagen. Så det fanns en länk precis ovanför där också som våran bot skickade ut. Där kan du se hela schemat. Åh, nu hör ni. Äntligen. Nu får ni guida mig här. Jag har ju ingen aning om vad jag sysslar med. Spännande. Vi ska döda alla som vi ser. Detta är förstått. Du håller på hela vägen. Fast nödvändigtvis inte skjuta på alla vi ser. Nej. Ibland ska man vara tyst. Det är det som är det vinnande konceptet. Alltså. Ändå hålla lite avtryggen. Och när man, veta när man ska skjuta. Ja. Okej. Varför är din dator mycket snabbare än alla andra, Anton? Kvick. För att han har plöjt ner mer pengar i den. Den har nej, men framförallt, jag tror det handlar om att den har värmt upp på spelet för den är van att ladda in den här texturen. Nu är det gamla kartan. Döda inte det egna laget. Tips från Maiden. Äntligen gamla kartan. Oj, kan man det? Ja, det kan man. Nej, jag brukar alltid skjuta mina lagkamrater i ryggen. Speciellt om de går framför mig medan jag skjuter på någon annan. Men finns det machete i det här spelet eller? Ja. Behöver jag vara orolig, Tobias? Jaha, du menar så? Nej, det behöver du inte. Nej. Okay. Ska vi se, hörni. Ska vi ta typ en bil? Vi kan hoppa här typ och se om vi kan ta en bil och så kan vi åka upp till Jorgopol och lota där. Det blir jättebra. Kör på det. Så håll utkik efter bil när man hoppar nu alltså. Hur nära pilen ska Happy man hoppa? Pride, det är bra tänkt. Kan räkna ner. 3, 2, 1, nu. Oj, oj, oj. Jag ser inte. Nu kör vi! Du kanske måste vända på den egentligen. Mm-hmm. Nu är du med på tåget. Mm. Testikeldolt kommer i nästa update, säger Maiden. Skönt. Härligt. Kommer vi känna oss som hemma? Ja. Sikta på dig, Tobias. Jag siktar på de här plupparna här då. Jaha. Ser inte en enda bil i sikte. Nej, dåligt med. Är det plupparna jag ska sikta på alltså? Nej, för det är folk som går dit så gör inte det. Okej, okay, vad ska jag sikta på då? Vänta, du har en person, följ dina vänner som landar mellan dig och mig. Följer dig, Elisabeth. Ja, vi är lite för nära det här andra teamet. Så jag tror att vi springer bort till Anton och Tobias. Mm. Gud, var ska den där? Den tar en båt eller? Finns det en båt? Jag vet inte, jag såg ingen. Skönt är när den tar båt. Det var någon som landar nu i vattnet. Ja, precis. Också. Failspine undrar hur det blir med stekpannekillsen. Vi kämpar på. Det måste vi fixa.
Är det då det blir en bärs, eller hur var det? Då blir det bjudbärs. Tobias, hur blev du av med all din hälsa? Min fallskärm tyckte att, eftersom att jag flög över ett hus ganska nära, att nu skippar vi den med fallskärmen. Sen när den skar av fallskärmen då var inte huset kvar, utan då var det helt plötsligt 10 meter dropp. Det är ganska mycket åker att bli av med. Nu måste vi lota jättemycket. Ja. Låt. Behöver en hjälm, en ryggsäck, en väst och vapen. Okej. Okay. Och det är bara... Och ett glatt humör. Och ett glatt humör, men det kan man inte lota. Nej. Om man anstränger sig riktigt mycket kan man nästan lota. Om jag får en schysst jacka, då får jag också ett glatt humör. Exakt. Här är byxor och 3 pistoler. 2 stycken. Jag har hört att man inte ska plocka upp skor. Det är inte coolt. Okay. Man ska alltid köra barfota. Tactical stock. Jag fattar ingenting. Hur många pistoler ska man ha? Jag rör mig ner mot Anton. Eller du kommer mot oss. Tailspine, jag ser fram emot det. Lego, ja, let's go. Vad sa ni? Ska jag komma till er? Nej, är du på väg mot oss? Nej. Nej, var är du på väg mot? Eller så jag tänkte, vi behöver ju loota. Men vi kan i och för sig springa inåt, bara ta hus längs vägen. Ja, vi har ju, här, precis, vi har här en bit kvar. Gul markering nu. Ska jag bara plocka markering och hitta den? Gul kör vi på, det blir jättebra. Och så tänker vi på att vi kanske antagligen kommer ha någon bakom oss på vägen dit. Vad ska jag göra? Angelica, är du med oss? Absolut. Snart. Ja? Jag har en pistol. Bra. Ska jag gå ut? Ja, om du ser på din lilla kompass uppe i den övre delen så finns det en gul markör. Spring mot den. Gul markör. Got it. Om du vänder dig runt lite grann så. Mm. Den finns på ungefär... Är ni där? Vi går ditåt nu. Var är värde ni? Var ni 110 där? Ungefär. Okej. Okay. I will try. Angelica har ju spelat PUBG. Berätta jag. Hur det har gått mig. Dina matcher. Alltså för min första match kom jag på 9:e plats. Ja, oj! Otroligt, alltså. Snyggt. En så kallad naturbegåvning. Och du är värsta puffren, Elisabeth. Ja, jag hittade den. Den talade till mig. Ja, det var väl härligt. Det är en M16. Pinfeather, hallå! Glad lördag på dig. På fredag är det fortfarande. Fredag är några timmar kvar. Jag hittar en frag. Är det bra? Ja då. Grenade. Det kan det behövas. Mm. Vad kastar man den på? 5 står det. Eller? Exakt. Mm. Jag kommer ju dö innan jag kommer ner något vettigt. Men ni kan alltid lota min kropp. Exakt. Bil kommer bakifrån. Bil kommer jag bakifrån. Bete. Oj, ska jag springa upp för den här kanten då? Slänta nu dödar de. Nu hör jag att de är nära. Jag skjuter på dem. Så de blir rädda. Åh, jag träffade! Oj, oj, oj! Snyggt! En kvar, snyggt hörni. Bra jobbat. Oj, oj, oj. Bara ta allt som adderas är nu vårt. Är det så här det funkar? Det är så här det funkar. Okej, då måste man öppna de här lådorna då. Oj, vad ska jag ta här? Ta allt du behöver. Nu är det gam. Vad är det för ammo till den här? 5. Han hade bra grejer. Ja, de här var rätt kittade faktiskt. Ser du att vi sköt sönder västen? Är det bättre att ta något annat vapen då? Jag ska ta den här. Jag måste ju ha någon ammo till den. Vad har du för... Har du hittat ammo till? Jag tog en M16. A4. Angelica, här ligger en ryggsäck om du vill ha den. Jag har lite att få sen också. Här. Ta ryggsäck. Här. Har någon lämnat en scar här? Nej, gud, men jag har ingen aning. Den är nu din. Ja, men jag kan inte loota den, så jag vet inte om det är bara alltså något fejl. Det kan bara vara någon asset som har laddat in fel. Sånt händer också. Jag känner att jag inte hittar ammunition till det vapnet jag hittade. Ska jag ta något annat då? Ja, jag som råkar trycka på min knapp. Vem slog sönder fönstret? Det var du. Ja. Jag har ju lite av... jag har 9mm som jag behöver. Crossbow bra? Eller bara... Nej, cool. Den är jätte... Nej. Den är inte ens cool. Den är, den är faktiskt inte sämsta vapnet i spelet. Bye, fuck. Här, jag hittade en ny scar! Sweet!
Mm. Finns även här, på min markör nu så finns en DP28 om det är någon som saknar automatvapen. Stekpanna! Ja! Är det sant? Och på, på blå markering finns det level 2 väst. Backpack level 2! Allting går bra nu hörni. Livet. Nu blir det kul. Och nu skiter det. Jag har liksom ingen... Vänta, gör du med de här kallt? Den här kan jag ladda. Det är väl bra. Ett Tommy Gun är väl bättre än en pistol? Ja, mycket. Mm. Okej. Okay. Det enda jag är lite dåligt med är ju healing-grejer nu. Nu är det någon som kollar chatten? Bil? Bil? Stekpanna, säger de. Bil på gång. Ja, vad bra. Västerut typ. Känns tryggt. Ska jag plocka upp all ammo jag hittar? Här är en revolver. Det är bra. Ska vi skjuta på bilen? Om du kan. Den åker förbi. Kör, skjut den då. Nej. Inget bra. Inget bra sikte. Här har vi. Skjuta på med stekpannan. Var är ni någonstans nu och skjuter? Längre österut. Och det skjuts längre fram där också på dem. Vi måste dra hörni. Ja. Cirkeln. Mm. Åh, oj, vi den måste hitta en bil. Ska vi ta bilen vi sköt på? Ja, ta den. Ta den, ta den. Ja, ta den. Vi springer tillbaka till där vi sköt. Spring framåt ni så. Ja. Vad liksom, vad ska jag hålla utkik efter i lotväg? Scopes. Har du en scopes. Har du en väst och har du en hjälm? Jajebox. Ja, men det är en bra start. Nej, jag har en väst. 200. Eller om det var Elisabeth som inte hade hjälm. Jag har en, inte en hjälm, nej. Det har jag inte. Jag trodde att jag hade en. Ut på vägen, du, på vägen, du Anton. Ja. Vi har inte glömt någon nu, nej. Jo, Anton är inte med oss, men vi kommer att plocka upp honom. Jag tittar, han är där framme. Går det runt här? Du, Angelic, dina hörpallar går in i micken. Går in i micken nu. Gör då. Var är de, eller? Var är de, eller? Ja, du hör, jag hör inte jag. Jag hör mig, jag hör mig själv. Men det kan vara... Kan vara Anton? Jag har inga högtalare på, jag hörde det där. Ja, okej, då är det något annat. Jag tror du måste mute bukten. Ja, det här är så hemskt. Ja, det här är så hemskt. Den är mute, den är mute. Cirkeln kommer. Cirkeln kommer, hello. Drive. Ja, det är ingen stress. Anton, är du ombord? Jag är på. Ja, alla är ombord. Vem är det som kör? Nu ska de vara borta till stan. Jag har ju inte körkort då, men... Men du hänger ut och sitter, vem är det? Vänta. Nej, men därför får inte du köra offroad. Om du högerklickar så kan du hänga ut. Spänna, här är en bil till. Vad kommer ni göra på WoW? Undrar Blue God. Vet inte än, men det beror på vad folk är sugna på. Raid Antorius Mythic. Raid Antorius Mythic kommer vi inte göra. kanske lite Antorius Heroic dock, om det finns mycket grupper uppe mitt i natten en fredag natt. Iron Man. Är det då man ska köra från 1 till 110 utan att dö, va, eller? Ingen aning. Det kommer jag inte göra i alla fall. Tycker det är härligt att Steffo hejar på mig. Jag behöver moraliskt stöd här. Smälla på en M-plus kanske våra liv. Finns. Ja, men det blir så övermäktigt. Så mycket grejer och så mycket skräp känns det som. Så mycket loot. Ja, men jag har så mycket loot i min inventory. Jag kommer inte, alltså, om jag stöter på någon, då kommer jag bara panikskjuta. Och hålla på att klippa grejer ändå. Det är i inventoryn man dör. Ja, det är okay. men det är till inventory man går för att dö. Men den här bilen vi fick när vi tog dem, så gick det ju bra. Det känns bra. Upp på berget här, eller? Oh! Nice. Ja. Vem var det som hade körkort nu, sa vi? Inte. Ja, det var inte Tommy. Nej, inte jag. Nej, det var jag. Nej. Det är jag som är offroad driver. Tailspan säger att Tobias och jag ska skydda dig, Angelica, eftersom du är vippen här. Ah! What? Jag kan köpa. Det är lugnt. Oj, aiming cancel. Det går bra, Tidaga. Ska vi se till när ni vill stanna? Aldrig. I want to ride into the sunset with you guys. Vi kan se vart nästa cykel är så. Ja. Mysigt. Va? Det är ju bra teambuilding, hörni. Hoppar den på in... Ja, ja, vi gör det. Jag hör någonting till höger.
Jag tror det är redstone, va? Ja, okej. Eller droppen. Oj. Eller flippan. Hej också, Ive! Din imposter säger, jag är sjukt sent i partiet, rekommenderar alla PUBG, även om jag är en kass FPS-spelare. Ja. Varm rekommendation. Vi tar huset här framme nu. Alltså, man ångrar ju aldrig när man har slagit igång en PUBG-match. Nej. Man bara, typ inte. Det blir kul. Det är så här, det är okay. Här finns en bil till, om vi vill ha sen. Min katt håller på att rasera hela min PUBG PC. Är ju bra berättelser varje gång, liksom. Det är alltid ett, liksom, ett äventyr, tycker jag. M16, någon? Finns jag tror det kommer att vara jätteroligt med det. Så, jag har first aid som någon behöver den. Jag gärna ett. Okej. Okay. Det här är en backpack level 2 om någon vill ha det. Ska vi dumpa det vi inte behöver här på mitten i köket? Det låter bra. Släpper HP-grejer här nu. HP-grejer? Mm. Det ligger en backpack level 2. Är det någon slags röda korset här? Visst, vet jag. Jag kan dra en till för sig. Jag tog en. Mycket Angelica, har du någon healing items? Nej. Kom och plocka här. Vilket håll? Där du är, eller här där inne. Är. Här inne. Här ligger det. Ja. Det ligger ett medkit på golvet i köket. Vi är med här. Var det bara jag som hörde en bil? Nej, jag tror det var plan, va? Det är level 3 ryggsäck här uppe. Japp. Har du en, eller? Jag har. Fan. Nej. Har jag den som bara? Måste jag ha någonting att förvara all min fashion? Sen har det likadant. Då tar jag den. Jag tar scope också, det är inte superoptimerat än, tyvärr, spelet. Som Spice Girl säger. Vi har ju skolan västerut här, så att... Skolan brukar vara ett ganska hett område. Mm. Både för loot och för shootouts. Gissningsvis är det ju från alltså sydväst-ish som folk kommer. Har ingen ammo? Sydväst-ish låter som ett bandnamn. Nej, eller jo, jag ammo till den ena. Nej, jag droppar lite här, vänta. Det jag har en M16. Just nu är det jag som spelar på stora skärmen. Foxive som undrar det. PUBG ungefär samma nivå som DayZ på hela prestandakrävande. Ja, typ. Men fast alltså, jag skulle säga ännu mer prestandakrävande. Hur laddar jag om den här? Droppar jag bara. Det här var ju helvete, va? Bam, bam. Nu, tack ammo för Anton. Fantastiskt att ni ska streama Keep Talking Nobody Explode sista timmen. Kan bara föreställa mig skriken efter att den raken. Alltså, det kommer bli kaos. Det kommer att gå jättedåligt. Cirkeln krymper nu. Jag är jätteoptimistisk inför Keep Talking. Jag är ganska bra på det. Kommer vi någonstans? Där drag... vad heter det? Fotar de vidare bara? Ja, 335 är den nu. Ser du? Oj. Wow, vem skjuter? Det var jag. Testa jag försökte knappen. Sikta. Jag har inte sikte på den. Om du dubbel klickar på höger så får du upp siktet. Ja, man fick inte hålla in den. Nej, om du håller in den, hålla in den gör du typ närstrid bara. Annars så trycker du bara en gång enkelt. Ja, jag fattar. Jag är med. Sorry att jag sköt. Är det binders du bara behöver trycka enkelt? Behöver du dubbelklicka, Elisabeth? Nej, nu har det alltså att jag klickar bara. Jag hade nog bara hållit in den hela tiden av ren bana. Det går säkert att inse om man vill också. Ge Angelica stekpannan, vet jag. Till. Om det är någon som lyckas få en kill med den så är det hon, alltså. Ja. Bil, jag har en machete, det var bra. 285, det... kommer på vägen. Skjuter. Ja, jag ser dem. Nu, de skjuter också. De ryker, skjut. Jag ser inte det träd i vägen. Jag knockade ut någon. Snyggt. Fick du knock? Ja. Snyggt. Yay! De försvann. Men då kan de bara läsa. Det är någon på marken där. Ja, det är den knockade. I killed him! Snyggt. I killed him! He's dead! Nice.
Way to go, Hangry. He did. De har garanterat good. Tagit det huset där uppe. Okej. Okay. Oh, nu är det fattigt med skott här igen. Kommer bil till? Oj, bakom er. Jättepassar. Försökte köra på med den busen. Blev du påkörd? Nej, de missade. Va? De stannar. Här finns massa ammo grejer. Ja, jag behöver ammo. Men den där lilla bilen... De är buggen har stannat. Va? Så de kommer ju komma... Buggen är döda. De är döda. Jag har bara 6 skott kvar till den här. Här finns. En what's his face. Nu är det någon rundgång igen. Ja, varför är det? Undersöker buggen. Oj, förlåt. Ligger jag i ditt nu, Anton? Nej, det är fortfarande. Du måste ju också. Jag vet inte varför du brukar så. På vilken av dem? Peka. Nu. Nu är det borta. Fan, tog de vägen? Jag hittar buggen med inga kroppar. Fanns det red dot här kanske? På KM finns det. Fan. Så dit. Tusen här blev krumpigt. Droppade några first aid där nu. Kommer en till bil? Nej, det är jag. Oj, jag kraschade. Vem tog... Oh, var det någon som tog 4 gånger siktet? Ja, förlåt. Nej, tar det du. Det är bara så att vi inte lämnar det. Nej. Hittade du ammo där eller behöver du mer? Oj. Var tog vägen, eller hur, Gimli? Nu gjorde jag något skit här. Så, är det bra nu? Ja, det är jättebra. Alltså, jag försökte hitta dem, men jag hittade inte deras kroppar av buggy folket. Tog du alla 556? Där borta? Jag kanske gjorde det. Ja, det är ingen fara. Det var någon som låg där borta i så fall. Ja, precis. Alltså, buggyn körde vi. Men nu måste jag springa efter er, tror jag. Ja. Det är all good. Jag tror det. Jag plockade det jag hittade. 24 kvar är ni. Bra! Checka hårdare. We're doing okay. Jag är livrädd för recruit som... De i bilen? Ja. Du, är det några till vänster? Jag tror ni. Om det är några framför oss? Nej, till vänster. Ja, gissningsvis. De som kom i den första bilen. Ja, precis. Vi knockar, eller... Ja, men jag knockar en av dem. Ja, du gjorde dem arga. De har ressat då, eller hur? Nej, det är de bara... Elisabeth dödade som... ju den som du knockade. Ja, han är död. Ja, just det. Fan vad bra. Men det var ju nog fler i bilen. Ja. Det var ett gäng till. Happy Pie är fortfarande inne på Party Hard. Det var väldigt roligt. Faktiskt. Jag tycker om det spelet. Oj. Det var jag som klickade igen. Varför blir det så här? Det är för att Antons dator avmjukar. Det är en bil som ryker där borta, ser ni det? Åt vilket håll? 65. Är de här lotade? Nej. Det ser inte så ut. Ja, det springer någon där borta. 65, i huset. In i huset med tak, 65. In i huset, det är jag, eller? Va, nej. Långt fram. Ja, långt fram. Jag har långt. Är det blåa, eller? Jag stod i mitt scope och titta. Cirkeln kommer, så vi är snart, den är snart på oss. Precis dit vi är på väg, liksom, såg jag någon springa in i huset vid den rykande bilen. Jag ser ingen rykande bil. Okej. Okay. Nordöst, typ. Ja. Okej. 60-65. In i det huset såg jag en spelare springa. Mm. Den där friserade blicken i rundgångsböckerna. Alltså, skudd, det är ju... Det skär ju mitt hjärta, ska jag säga. 30 plus 17 har jag. 556. Kan du droppa lite, Anton? Ja. Oj, här kommer droppen, rakt fram. Ja, där. Jag gillar inte de där skotten som är... Jag släpper här 60. Bra. Behöver du fler än räcker det? 60 räcker bra. Nej, det var inte så nära droppen. Nu har vi ju många kills här. Nu är det kämpigt för dem som sagt olika grejer. Hör ni skotten där, 150 hållet? Åh, Happy Pie, alltså det skulle vara... Då skulle det vara dead game sen. Är de inne i huset? Mikrotransaktioner som man fick fördel av en game. Nu ser jag den brinnande bilen. Det var en stund som sprang in där. Ja, där är det folk då. Så är det folk bakom oss. Fan, nu, 240 någonstans också. Vi sätter oss i lite jobbig situation nu, för vi är mellan två
sällskap. Ja, vart... Jag tycker vi springer mot 15, mot det huset där vi vet att det är folk. För de kommer hålla, på, hålla koll mot droppet, tror jag. Ska vi aggrar då, eller? För det är ju öppet fält från dit. Alltså. Jag tycker vi aggrar. Om man tar vänstervägen så är det inte så öppet. Okay. Jag är strax efter dig, Tobias. Mm. Men jag är en väldigt opålitlig lagkamrat. Är du framför mig så kan det bli så att jag skjuter på dig. Spännande. Läskigt. Vilket av de här röda såg du att de gick in i, Angelica? Ja, det vänstra liksom. Det är närmast oss. Ja, det är impossible. Ja, fast det var en bra stund sen. Ja, jo. De kan ju ha matat sig in i cirkeln också. Clear här inne. Jag tror, jag kan tänka mig att de har dragit vidare. Ja, de har dragit vidare. Mm. Ja, öppet här. De har säkert sprungit ut där. Nej, det finns en painkiller. Till vänster där, vänster där, Tobias. Jag har fortfarande ingen hjälm. Det är ju otroligt egentligen. Vadå? Att du inte har den än. Det är synd. Ja. Alltså, du har väldigt starkt jobbat och överlevt ändå. Utan, mycket bra. Ser den nu, sydöst. Vänta, vänta med att skjuta. Du är väldigt ensam där framme. Backa undan då. Han kan sätta, men är vi i trädet med röd, vänster om, de är två stycken nu där, de är tre i alla fall där. Vilken riktning? 115, två stycken, en utan, knockad den. Snyggt, jag ser dem. Han skadade den högra också. Han gick ner, de, det är fler till vänster där, såg ni dem, de som sköt på, 100. Tar in i cirkeln så länge, tar in i cirkeln, minskar. Ja, det är även väg här bara att ta sig in. De kommer ju vara nu 120 från oss ungefär om jag är här. Var försiktig där, Elisabeth, de är lite... Jag ser honom. Nice. Aj, aj. Vad händer? Får ni? Där, det är droppet som är här. Aj, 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 knockad. Ja, en knockad här. Bakom stenen. Jag träffar uppe på huset. Det är en viss stenen här. Vi behöver hämta Elisabeth. Det är fler uppe på huset. Vad ska jag göra? Restar du henne? Ja, jag blir resat. Thank you, thank you. Nej, jag blir skjuten. Det är inte bra. Se om ni kan få komma runt. Fuck. Nu är vi båda knockade. Ja, jag blev hemskt. Ja, jag är med knockad. Susan. En till knock. Kom igen nu, Tobias. Vi kommer resa. Shit. Resa oss alla. Och Elisabeth ligger risigt till, va? Vem ligger mest risigt till? Elisabeth. Oh, jag tar antar. Jag kryper mot dig. De är uppe vid husen så du... Ja, jag vet. Ja. Help me! Nej! Please! Tobias! Krypa. No! Bakom stenen här, Erika. Vi springer ju förbi. Ska jag krypa tillbaka? Ja, du kan inte resa på mitten. Ja, jag vet inte. Nej! Angelica! Nej. Nej, jag kröp efter Elisabeth, ja. Jaha, då är det upp till er två, då. Lota våra grejer. Jag lotar för fullt. Jag har en scar. Oh, skott. Det där lät som att det var från något annan riktning. Ja, bakifrån va? Ja. Eller? Fan, från var de skjuter nu. Vi behöver ta oss till cirkeln. Ja, jag måste hitta. En som springer öst från oss. Jag har ingen hjälm nu. Han kollar på oss också. Ja. Oh, det här är en jobbig springtur. Ja, vi försöker ta så långt åt vänster som möjligt, eller? De springer där också. 130. Ja, jag ser dem. Vi behöver byta position. Ja.
jobbig väg här också. Ja, ingen höjde. Oh, granat bakom oss. Uj. Här är en, här är en. Oh, jävlar. Nu, snyggt. Vem är på här? Vad såg du dem? Vad såg du dem? Jag tappar helt överallt nu. Ser du var de är? Här. Ska vi försöka ta oss över till hans? Ja, jag springer över vägen. Ingen kyckling än, Gimli. Ingen kyckling än. Det kommer nu. Ja. Då, tack, vi jinxen. Fem kvar utöver oss. Det är ingenting. Det var en solo som vi dödade där. De var ju typ två eller tre i alla fall som sprang förut från huset, va? Yes. Ska vi se. Ja, oh, det här är ju inte kul alltså. Nej, shit. Vi måste röra oss inåt. Hej, där, där är det framför. Det är två personer. Ja, jag har stoppen. HS. Oj, de har inte sett det igen. De är inne i huset där nu. Ja. In i huset. Om vi kan pusha in dem där och sen... Ja, vi måste ju fram där. Skott mot... Oh, han har M24 typ. Cirkeln. Där, det är snyggt. Han har den där jävla gräsdräkten. De har AVM också där inne. Vi måste... Alltså, jag vet inte vart vi ska, Tobias. Vi måste pusha dem. Alltså, I är knockad. Spring du. AVM. Oh my... No! Det var de i huset. Med två där. Två där. En har vi. Snyggt. Två knockade. En nu, Anton. Så nära. Blir ingen kyckling. Sex stycken. Det borde vi göra helt till. Det är klart det blir en kyckling. Vi lägger bättre och bättre till för varje match som har varit. Nu var det fyra kvar. Var inställningarnas fel? Nej, men något gör ju att jag är i rundgång. Ja, det är det som... Men nu är det inte rundgång. Jag har. Har du rundgång? Jag har inte rundgång. Frågan är... Nej, jag gjorde så. Det kanske inte är så bra. Jag drog volymen på de där. Men det kanske ändå är rundgång för alla i chatten. Nej. Ja, Tobias är rundgång. Genidrag. Jo, men jag tror att det är rundgång för dem i chatten. Nej, det är inte. Nej. De får säga till i så fall, men det ska inte vara. Smart tänkt. Det tänkte jag inte på. Jag gjorde ju en snygg tabbning, alltså i otroligt dåligt läge. Förlåt, nu har jag som inte tryckt. Nu bara trycka på Red. Ska jag trycka någonting? Ja. Red är nere i vänstra hörnet. Exit to lobby. Men nu är det inte fixat. Nu är det inte rundgång, hörni. Nej. Säger de i chatten i alla fall. Ready, förlåt, det är jag som är. Ja, Kurre Gunnar. Feels bad man, jag kan inte se det på ett annat sätt. Ja, spännande. Bra, hörni. Bra. Ja. Jag skulle ju ha... Alltså, när jag ryckte fram mot huset där och såg att de där två var där. Jag vill säga, min första tanke var att skjuta. Sen var det så här, fast vänta, jag står helt öppet. Skjuter jag nu och vänder sig båda om. Men det var ju lite lockande för att du hade så helt klart sikte på dem och de såg inte dig alls. Ja. Skjut snabbare, säger Tångsillan. Vad gör den nästa gång? Tusen. Fick ni två av dem? För de var ju bara tre där säkert. Yes. Jag har fått den sista. Det var ett bra läge. Var fem. Ja, Elliot, vänta, var det den sista? Vadå för sista? Hur många var det kvar efter den där? Ja, det måste ha varit fler folk kvar, för det var fyra kvar när vi dog. Ja, det var fyra kvar. Så det var två till utav dem. Två och sen två, ja. Ja, det hade gått. Ja, men fast du hade ju tagit en av dem. Ja, fast han var bara downad. Ja, han var bara downad. Mm. Ja, jag dödade en där, downade en och sen var det en som dödade. Den här har vi. It's A-OK. Du kan inte hålla på att jinxa hela tiden. Säg att det här har vi. Springer man snabbare om man liksom plockar ner vapnet? Ja, och sen springer du snabbare om du håller in shift. X plockar du ner vapnet. X. Men jag tänker också, om man säger att det här har vi, då kommer det bli som en självuppfyllande profetia. Ja, okej. Okay. Att vi har dem. Ja. Det är inte min erfarenhet av hur det brukar gå när man säger, nu har vi det. Not with that attitude. Tror du vad jag menar?
Vad ska vi hoppa då? Tror du att alla innan så här boxningsmatcher, OS i 100 meter finalen, de bara, nej, det här kommer aldrig gå. Nej, men nu är inte vi riktigt där, känner jag. Ska vi köra Impala, eller vad tycker ni? Funkar för mig. Impala, go, go. This is it, Tomsiland. This Jo, Elliot, vi är klara med Overwatch för idag, va? Och för imorgon med. Ja. Men jag kommer i alla fall spela Overwatch i veckan. Jag kommer göra mina placements på streamen då. Det... Jag försöker ju instifta Overwatch onsdag i Discorden. Ja, det är ju mysigt. Men hur funkar det? Kommer röstningen, Tobias, komma igång för... Precis, jag kommer lansera röstningen innan då jag ska streama på tisdag. Och så kommer man få rösta vilken jag ska spela som. Vi är inte ensamma på Impala, kan jag säga. Nej. Någon som faller precis bredvid Anton. Ja, shit, vi är grannar. Det är ju nästan släkt. Åh, jävlar vad många av dem som kommer här från. Ja, det här blir en snabb match. Jävlar vad många! Det här kommer inte gå bra. Nu är det jag som jinxar det här. Det kommer rent av gå åt helvete. Tänk så när vi har dödat alla, då får vi dödat. Och nej, hur kan han vinna med det? Och du är redan dödat! Och här finns en... allting är sämst! Allting är sämst! Ja. Det här var inte bra. Anton rage quittade precis. Han sprang ut från rummet. Jag är rädd och ledsen. Gjorde han? Ja. Nu står han och tröstar att det är vindruvor i vardagsrummet. Arg äter vindruvor. Har han gått? Ja. Han sprang härifrån. Alltså, jag har inga vapen. Nej, jag vet inte. Det här är bara nej. Med vapen dessutom. Men man kan jag slår honom. Snabbt. Jag slår honom i nyllet. Ja, jag följer med. Vänta då. Nej, jag är nog. Nej, det hjälpte inte. Det är lugnt. Jag kommer och hämnas. Inte bra. Mr. Slick. Ja, det förnedringen av att bli mördad av Mr. Slick inom 2 minuter. Känns inte bra. Ja, du rage quit, Anton. Nu får du komma tillbaka. Att Anton av alla skulle vara den som rage quit också. Han var så positiv för bara... Spolar man tillbaka till den 30 sekunder så bara, det här har vi. Måste Mussi... Kan någon göra ett klipp av det här? Det här var the worst. Det är inte första gången du är med om det där. Att du landar och så boom. Nej, men inte där problemet. Jag hade ett vapen som var bra. Alltså ett helt okej vapen. Han hade en pistol alltså och döda mig. Det är så pinsamt där. Ja, det är inte bra. Tur det var jag som var på stora skärmen. Mm. Jag skulle ha gått i samlad trupp, Elisabeth. Jag skulle ha varit med dig och slått honom i nyllet. Samtidigt som dig. Han kom in genom dörren. Jag hoppade ut genom fönstret och började puckla på honom bakifrån. Det var bra. Nu får ni trycka på Reddit. Du har ju spelat... Förlåt, det var jag. Vi har spelat Party Hard, så att då vet man ju att hoppar man ut genom fönstret, då är man safe. Ja, då är man safe. Det funkar tills morgon kommer. Jag har aldrig sett det sådär. Men du såg inte vad som hände, det var helt sjukt alltså. Jag har aldrig sett dig sådär. Det här är teambuilding. Det var verkligen att han bara rusade ut. Verkligen. Det satt. Men jag får så ont i mitt lillfinger att hålla ner i skift. Kan jag lägga något tungt på tangentbordet, tror ni? Ja, kan du göra. Är det bättre att äta godis eller frukt? Ja, så rent generellt är det väl frukt bättre. Men det beror på vad syftet är. Vet du vad vi gör, Anton? Vi gör så vi säger aim. Det var aimbot. Det var aimbot, var det? Mm. Gimli håller med här. Han var en jäkel på pistol, tror jag. Alltså, det var helt sjukt. It was an aimbot. Ingen som rör honom med pistol på det här viset. Anton har munnen full med tröstgodis. Nej, det är en banan. Inte ens tröstbanan. Jag är inte värd godis. Nej. Man måste förtjäna sitt godis. Åh, Anton. Det är bara de som sätter headshots som får godis. Det är bara de som sätter. Det är hårt. Det är hårt. Ja. Nya tag. Nu tar vi dem. Kan någon se till mig när vi ska hoppa den här gången? Kan vi bara inte hoppa i en stad? Ja, men samtidigt, man kan inte hoppa ingenstans. Då finns det ju ingen loot. Men man kan hoppa i någon liten förort. Ja, det kan vi göra. Men du får välja vart du vill att vi ska hoppa. Ja, jag ska säga var vi ska hoppa. Jag har kört den här kartan 3 gånger förut. Jag är expert. Vi ska hoppa här.
Blå. Den blå. Blå, toppen. Inte? Där ska vi hoppa. Nej, här. Blå, ja. Men nu är vi ju i en stad igen. Det ser du va? Ja, men det är ju förorten till stad. Ja, det är ju också en stad där alla kommer hoppa. Nej, men då tar vi något annat. Nej, nu hoppar vi här. Nu är det bestämt. Ja, okej, jag hoppar nu. Nej, jävlar. Nu måste jag bara. Måste säga när jag hoppar. Vi sa ju nu. Jag sa nu. Nu. Ja, men, det är bokstavligt talat att säga när man hoppar. Jag är ganska beliga här. Ni var inte jättetydliga, tycker jag inte. Nej, det kan man inte säga. Vi skrek nu. Berätta vad vi siktar på nu då. Vi siktar på de här pluppisarna. Perfekt. Pluppisarna? Ja, men de här. Och det är jättemycket folk här. Hjälp! Det regnar människor runt mig. Dags att börja sticka en offerkofta. Oj. Ja, nu har jag landat någonstans. Det står ju tydligen bäst att vapenspelet. Det här kommer inte bli bra alltså. Jo, det här kommer bli svinbra. Jag har Anton valt den här platsen för att vi ska vinna. Har Anton vapen? Alltså, nu kommer alla. Hörni. Jag har en snygg jacka. Nu vinner vi. Jag har en kanna bensin, ja. Kan man slåss med den? Nej, men du kan tanka bilen. Okay. Kan du lägga den på marken och skjuta på den? Kan man spränga den sen? Har du två vapen, Anton? Nej, jag har en pistol och den här. Får jag pistolen? Absolut. Får jag pistolen? Det är en automatpistol också. Nej, jag springer efter dig. Oj. Ja, granat. En till här inne. Var? Backa. Ja, han var förmodligen uppe. Någon sköt på honom. Nej, jag är knockad! Jag vet inte, det var någonting av det här. En knockad. Ja, jag är jättelångt ifrån mig. Är det en till här inne? Ni behöver inte knocka honom. Död. Men vart är du från? Vi är kvar på... Nej! Jag är... Jag, alltså, jag var jättelångt bort ifrån er. Ah, det är bra nu. Och vad säger det om teambildning? Vad betyder det i den här teambildningen? Är man långt bort, då dör man. Jag droppar det var ett misstag. Allt var ett misstag. Jag ska aldrig välja plats på kartan igen. Jag förstår ingenting. Finns ett vapen här på mig? Okej. Okay. Vad är det här för någonting? Vad är det ens? Hullet loops. Vad är det ens? Ska jag ta det här? Sätter du på hagel där. Jag blir så stressad. Här är någon som är död. Jag tar något av det här. Det är vårt verk. Men den här, nej okej. Vapnet som ligger där kan du skoda. Jag blir så stressad. Ingen fara. Jag hatar inventory i det här spelet. Angelica, det är bråttom nu. Nu är det bråttom. Är den här bättre? Yes, vad ska jag... Ja. Är det bra? Det är väl bra att ha den. Jag har ingen... Jo, titta, jag har mot den här också. Jag behöver en väst. Så drop. Äsch. Vill vi kan vi faktiskt ta det drop. Förlåt? Det finns ett drop vi skulle kunna ta om vi vill. Ja, vad tar vi vägen? Behöver man närstridsvapen? Ska vi in i staden då eller? Antingen ska vi in i staden eller så, vad heter det, drar vi ut ur staden. Det är de två valmöjligheterna vi har. Angelica, vad är du mest sugen på? Jag vet inte, jag följer efter er. Det är väl lite lugnare utanför staden. Ja, vi kör in i staden. Ja, förorten säger jag. It's good. Elisabeth är ju död. Men är det här någonting jag ska... Behöver jag den här? Quick med... Du kan vara quick. Nu sätter jag den på där, det är bra. Gunde svag. Alltså, kom i dalmål fram där lite, vad trevligt. Gimli ger tips där. Andas snabbt och ytligt, Angelica. Då försvinner stressen. Hyperventilera. Då Tack. Kommer det gå bra. Ska profylaxandas. Nu skjuter de där uppe där Elisabeth tog. Stickning 02-04. Det vore inte dåligt alltså. Stickning? Nu är det skott uppe i här. Vi går mot dem. Oj. Så vi går mot dem? Nej. Ja. Vänta. Har vi fått någon stekpannekillen? Nej, det saknas fortfarande. Du vet ju om någonting jag hittar är bättre än någonting jag har. Fråga. Ja, det är enklast. Det är bara någonting man vet. Okej. Här kommer de. Min 94 är den jättedålig. Nej! Ja, det är Anton som går upp och... Vi skulle ju möta dem. Nej, du sa det själv och så sprang du upp. Anton, du är röd nu. Det verkar dåligt. Ja, det är inget bra. Jag är döende. Runt. Okej. Är de långt på? Nej, jag är död. Ja, de skjuter. Det var en uppe så var det någon annan som sköt också. Det är så svårt med Iron Sight ibland. Nu skjuter de oftast, Tobias. Springer vi mot dem? Nej, alltså de skjuter väl bakifrån. Oj! Oh.
fan. Jag kan inte stanna och lota. Byt över till andra vapen nu så skjuta på distans, Angelica. Okay, men det här är ju ett shotgun. Ja. Det kan jag inte ha på distans. Nej, det är andra vapen som du har. Ja, det hade jag ju nyss. Eller vad då, har jag ett inventory? Eller vad? Du har två vapen, va? Ja. Byt över till andra en gång. Ettan eller tvåan ligger på. Två. Det här är jag. Mm. Förlåt, det var Tobias. Ja, jättebra. Snyggt. Det är en väst. Perfekt. Ja. Oh. Du lotar så fort, Tobias. Så effektivt. Rage, rage. 300 pers. Det är typ en liten konsert. Det är det faktiskt. Den, är den här... Jag orkar inte ens titta. Men du glömde solglasögonen, Angelica. Va? Det ser cool ut. Åh, nej. Jag blir så stressad. Du skjuter de här, Tobias. Är det du som skjuter? Jag som skjuter. Det är ju både vad skjuter du på? Berätta vad du skjuter på så att jag kan 295. Skjuta. 295. Du bara skjuter i en riktning. Mm. Nu dog han. Inte av mig dog. Det var någon annan som sköt på honom också. Ja. Ja, men Happy Pie, jag vill inte veta hur många som tittar. Not helping, Happy Pie. Not helping. Jag klättrar på en mur här. Det är ju någon där uppe, Tobias. Ja, det är det. De ska springa. Eller var det ett träd? Nej, det var bara ett träd. Där uppe. Nej, där uppe. Mm. Jag ser, han står och lotar. Vill du ha något, Tobias? Det där var riktigt dåligt av oss. Ja. Tack. Nu dör jag. Nu skjuter någon på Angelica jättemycket. Ja. Från bakifrån typ. Hur, kan man använda first aid kit på något bra sätt? Eller... Ja, man tar det undan. No. Nu har du typ en plupp med HP kvar. Nu är du upp till dig, Angelica. Nu är du bakom någonting. Nu... Här är jag jättegömd. Så. Ja, så lägg dig ner med Zeta. Jag låg för nära. Okej. Okay. Nu använder du first aid. Och sen så kör du in i inventory precis. Åh! Oh. Måste jag vara i inventorien för att göra klart? Kan jag tygga bort inventorien? Don't mind if I do. Mm-hmm. Var är det Tobias? Jag är död. Men vadå död? Du är sist kvar, Angelica! Jag fixar du. Kycklingen är nära. Du kan inte lämna mig ensam. Jag hatar er. Vi lämnade inte lika mycket som att vi blev skjutna. Jo. Vad ska jag nu då? Du ska bara hålla dig inom cirkeln och levande. Kampa! Kampa nu! Kampa järnet. Men det är lugnt, jag har en keps. Algeron, man måste typ... Det är inte vem som helst som kan göra att kasta om banor visar sig. Vilket är synd. Det var kul annars. Ja, sitt i det här rummet nu tills matchen är slut. Det är min strategi. Ja, men det kan inte vara en strategi. Jo! Det är klart det är. Ensam är stark. Men... Ensam mot 63 fiender. Good luck, heja Angelica. Vilken knapp öppnar man dörrar med? Jag anar en. Och ta vantar, det är väl ironi faktiskt. Du är coola vantar där, du kommer vinna. Men vad ska ens gå någonstans? Jag vet inte. Det betyder inte vara någonstans, du är i cirkeln. Okej, men vadå, jag kan inte bara stå i en garderob. Det är klart du kan. Det är en legit taktik. Det är strategi, det var så jag fick min första kycklingmiddag. Genom att stå i en garderob. Ja! Det är 60 pers kvar. Nej, ut ur garderoben. 100 år. Vänt på puffran och avsluta det hela. Det är så dåligt steget. Jag byter i kläder så länge. Nej, du måste ha cool trench coat. Den här jackan, jag tar tillbaka den. Ja. Jag orkar inte, det går inte. Angelica, du vinner i både Dragon Ball. Men alla tittar ju på mig. Men vad ska jag göra ens? Nu. Lev. Jag lev. Välj livet. Stämmer det här på dig? Ja, nu tar jag på mig de här också. Jag tar på mig allt. Ja. Nu. Jag är ändå bäst av er. Exakt. If you're gonna go in style. Jag tänker om jag står så här. Här. Ja. Precis så. Är det här första cirkeln också? Men det kommer 100 år. Det här är inte... Ja, det är log inte in. Det är inte det här. Era public service-pengar ska gå till kamrater. Vi sköt som tusan och du bara... Ja, vi hade ju, jag trodde ni var med mig. Men du kan ju kolla om det är med.
Jag tror du har en auktoritär stark ledare. Vad har vi sagt? Jag kan inte avgöra, jag måste gå någon annanstans. Vad har vi sagt, Anton? Assumption is the mother of all fuck-ups. Nej, men du är i cirkeln. Men vad ska jag göra här då? Ja, men du ska leva. Ja, men jag gör ju det. Det är jättetråkigt. Det här spelet är så himla tråkigt. Jag måste vänta tills cirkeln krymper. Åh, jag hittar... Nej, jag hade redan i ryggen. Det känns en snabb stråpoll i chatten. Ska Angelica kampa eller ska hon... vad heter det? Aggressiv. Ja, berätta. Men jag är inte, det är inte som att jag är mitt i cirkeln. Eller vad är den här röda pluppen för någonting? Det är en så här red zone, då kommer det airstrikes, bomber från ovan. Men där vill du inte vara. Nej, du är ju inte där heller. Nej, okej. Godzilla dödade jättemånga där. Mm. Okej. Okay. Jag kommer ju dö när jag sitter och tittar i chatten. Ja, det är, jävlar. Det är ett litet övertag för ut- och skjutlägret i chatten, ska jag säga. Men ja. Ingen kommer ihåg en fegis. Kör någon säger kampa aggressivt. Här kommer nu. Vi är svart på vitt. Stråpoll ligger nu ute i chatten. Två minuter. In och rösta. Två minuter. Jag ska rösta. Jag röstar på kamp. Okej, jag står i det där rummet så länge då. Jag byter jeans. Oj, det är livat i den här pollen nu. Nu får vi se. Den stänger om en minut. Det ser dock ut som att det är en minut. Ja, det är en ganska stark majoritet på ut och kötta. Ja, det. På den här. Alltså, en nog kamp i garderoben. 30 sekunder kvar. In och rösta på stråpål i chatten nu då. Ja, men okej. Okay. Vad är planen då? Om jag ska ut och springa aggressivt? Då är det ju så fort du hör ett skott så springer du åt det hållet. Okej. Okay. Mot skottet? Ja, och sen så skjuter du tillbaka. Dödar de bara. Det går ju ändå mot alla mänskliga överlevnadsinstinkter. 20 sekunder ungefär kvar på pollen. Jag ser inte sekundvisare, jag ser bara minutvisare. Anfall är bästa försvar, säger ju typ Sun Tzu. Citerar mig inte på det här. Du citerade du precis Art of War? Ja, precis. Vi jobbar med kultur. Hörrni, vad säger den där jävla pollen? Ut och kötta! Du ska ut och kötta. Ut och kötta! Go, go, go! Vart ska jag gå då? Spring mot skotten. Nej. Så har alla dragit. Finns ingen kvar. Exakt, jag är helt ensam. Det har ju, det är 12 personer hunnit dö medan du satt i garderoben. Men det är bara att det är. Snart är vi ju alltså övre 50%, det är ändå bra. Och i skräckspels omröstningen har Unforgiven gasat om Resident Evil 7. Oj, jag tror att det är någon kampanj här. Nu hör jag ju. Det är en drop med bra loot som kommer ovan. Här har vi det. En hjälm. Snyggt. Simla redo nu. Oh. Angelica, du måste gå ut och köta, du måste följa folkets vilja. Ja, det var det. Folkets vilja. Det är en demokratisk stream, det ska man veta. Lowdice, förlåt, det var jag som hade kartan uppe. Jag har bytt nu så att det är action på stora. Jag hade kartan uppe i 5 minuter. Här finns en veterinär. Det är bra om man blir sjuk. Om någon skjuter den ska man gå till veterinär. Om man är ett djur som är sjukt. Nej. Hur? Skjutna djur, de går till veterinär. På människor. Får de inte? Inte ens... Okay, ja. Om jag har kartan uppe här, det är ju egentligen rätt smart. Det är också ett sätt att vara aggressiv egentligen. Skjut lite i luften. Salks undrar hur man hittar skräckpollen. Jag kan länka. Nu kommer det mer citat från Art of War, det gillar jag. Citera jättemycket. Den som vet när han ska strida och när han ska låta bli är segrare. Ja, okej. Okay. Och när pollen då säger strid, då är det rätt tid att strida helt enkelt. Kan man köra? Nej, de här bilarna är superskruttiga. Ja, man måste hitta en fräsch bil. Är det här bra? Det är 9 mm. Ja. Här har ju någon varit, va? En bandage. Jag tror bara att det är en dålig loot. Helt rätt i imposters. Runda. Den som tar med sig Mariah Carey i krig vinner alltid. Va? Den som sjunger är bra? I krig. Vektor, ska hon ta en Vektor? Vi kan passa på med saker om vapen så länge. Ja, Vektorn är få skott i magasinet. Skjuter snabbt. Aha, som det kommer attans. Gå till helvete. Här kommer ett nytt citat från Sun Tzu. Man ska inte kissa i motvind. Är den verkligen Tzu? Det är,
Jag tänker att vi behöver jobba på källkollen här, va? Mycket skor. Eller på en båt som åker snabbt framåt. Som inte heller. Hörrni, det är ju roligare att spela tillsammans. Får man ju ändå säga. Det får man verkligen säga. Ja, men vi är ju med dig. Ja, det är ni ju. Vi ser världen genom dina ögon. Vi är som rösterna i ditt huvud. Nu springer jag ut fel håll. Jag ska springa mot cirkeln. Är inte det bra? Här. Vad är alla andra då? Okej, här kommer ett nytt inspirationscitat, Angelica. Tack. Strategi utan taktik är en långsam väg till seger. Taktik utan strategi är endast bullret för en nederlag. Ja. Ja. Kan man få en tolkning på hur det appliceras på min situation just nu? För just nu är det ju mer panik än strategi och taktik. Ja, du behöver både strategi och taktik. Jag vet inte ens vad jag har mitt vapen. Skulle någon börja skjuta på mig nu så skulle jag ju... Kör bara rulla på hjulet. Du är ju bra kittad. Alltså det är bara det att Angelica kan inte hitta konflikten som hon ska in i. Nej, men jag har hittat en motorcykel. Ja, det har du. Men vad ska jag göra med den här då? Åk! Du, inte i sidovagnen då? Tryck kontroll 1. Då hoppar du över så vi kan köra. Nu. Så ja. Nu, åk motorcykel. Åk in i solnedgången. Här kommer ett nytt citat som är lite mer lätt tolkat. Strategi och taktik är bättre än motorcykel och panik. Ja, man behöver inte gasa hela tiden. Ja, jag vet inte. Du kan också göra så här turbogas med shift. Ja. Det kanske inte är in i objekt. Jag känner att det är där du behöver, en turbogas. Det blev trials av det här istället, alltså. Kan du ta dig över bilarna? Vad fan, det går inte styra den här jävla skiten. Du är ju en person. Det är någon där, det är någon framför mig! Jag fattar inte om man hoppar av det här. Jag fattar inte om man hoppar av. Nummer 13 nu då. Det gjorde du bra. Smooth. Kolla, det kommer tre färs och lotar. Ett helt gäng våra kommer fram. Jag gråter. Ja, snyggt. Bra jobbat. Det var bra jobbat, Erika, du levde så länge. Det är att Anton inte alls är road. Jag tycker det var super. Va? Ja, det var superkul. Va? Yes, då tycker vi är ready. Och så kör vi igen. Du hade en snygg jacka, Angelica. Det var det viktiga, men nu snodde ju någon den. Jag fick köra lite. Varför är det röda lungor här? Du kan trycka X. Exit och logga. Ja, okej. Ja. Någon säger otur, du dog värdigt i alla fall. Var det verkligen det? I ren panik när jag inser att jag inte vet hur man kliver av den lilla motorcykeln som bara sitter där och tar emot. FFM Happy Pie skriver, jag tycker vi ska ha en tyst minut för den stackars motorcykeln. Jag tror att den klarade sig ändå bäst ur det här utav alla. Ja. Jo. MC Queen. Live by the bike, die by the bike. Ja. Är det nu vi tar det? Eller vad känner ni? Jag tänker aldrig säga något. Ja. Jag uppskattar ändå er pepp-chatten. Tack för det. Ja. Och ja, det där var typ dagens bästa skratt. Hade vi inte sett av den? Hur är det med chattbotten, hörni? Ja, men jag försökte fixa till honom, men den är fortfarande kinkig till den. Ja, men jag ska titta på det nu. Fick just PTSD och Sons of Anarchy flashbacks av det där, välkänt. Ride together, die together, bad boys. Nu ska vi se. Vi ska göra så att ni får skriva emotes. Det ska ni få göra nu. Så nu kan vi få lite Bible thumps i chatten för motorcykeln. Vi ska se vad 17 ska man landa här då. Där. Kyrkogården. Va? Ska vi ta kyrkogården? Ja, det blir jättebra. Ja. Jag hoppar typ nu. Mm. Nu hoppar jag också.
Nu blir det kyckling. Tror du det? Ja, men du måste ju säga nu blir det kyckling, ja, okay. Och sen så blir det så. Jag tror när du säger det, Tobias, det är då det kommer hända. Ja, men då säger jag inte riktigt än, för jag tror inte det blir kyckling den här matchen. Varför tror du inte det? Vad är det vi gör fel? Vad är du missnöjd med? Jag är inte missnöjd alls. Jag bara tror att vi har, vad heter det, det var så här halvbra flygning över kartan. Det är så här... Är vi ensamma eller har vi sällskap? Jonathan undrar, bara nyfiken, vad var det Josefs spel hette och när släpptes? När släpps det? Har det kommit release-automen? Nej, men Q1 va? Eller? Alltså, det kommer väl i vår? Jag tror att det finns ett datum. Mars typ. Jo, det finns nog va? Det heter A Way Out i alla fall. A Way Out. Störtkruka och machetten, nu jävlar är jag redo. Vad är VSS? Är det bra? Nej, den är ingen vidare. Har du inget bättre så ta den, men... Shit, Men byter ut den mot en shotgun här då. Ja, det här som jag hade förra gången, det gick ju förra gången. Det gick bra. Men nu har jag hittat en god hjärta. Space. Och då du kan vara något. Det är ingen klot här, eller? Det är jag har ingen ryggsäck. Vad säger jag? Ska jag släppa den? 5,56 mm ser ju bra. Painkillers. Skit i den. Så. Extended mag. Skit i det. Nu är jag klar. Är du färdigkittad nu? Jag vet inte. Jag vet inte vad jag håller på med. Jag har hört 8 gånger här i fall. Katten säger att till Angelica att man ska trycka F för att gå in och ut ur fordon. Bra tips. Tack. Bra tips. Perfekt. 23 mars står det här i chatten. Salks. För A Way Out. Mm. Men nu har jag ingen ammunition här. Vad händer? Och pistolen, ska man ladda den? Hur? R kan du ladda med. 3. Där, titta. Ja, en pistol också. Okej. Jag har gjort värre saker än det här. Men nu lotar jag en kyrka. Ja, just det. Är det Helgerån? Bokstavligt talat tror jag faktiskt. Exakt. En gasmask bra? Nej. Nej, tyvärr. Men den är dekorativ. Den ser cool ut. Man kan gå på rej. Superkul som en kompis. Har ni dragit härifrån nu, nej, eller? Nej, vi är här. Jag blir en bit från dig, men vi är i krokarna. Jag tycker att Anton, du rör dig bort från cirkeln snarare än mot den. Ja, det är gott om tid. 3 minuter in. Okay. Jag litar på dig. Håll ihop till P3, säger de. Ja, vi ska inte splittra på oss den här gången. Jag har inget scope. Jag önskar mig ett scope i julklapp. Var hittar man grejer någonstans då? Här var ju superroligt. Ja, det var inte så mycket bra här. Oj, nu är det röd zon här borta. Det är ingen som råkar ha lite 5,56 över. Ja, lite. Jag behöver bara 30. Ja. Jag har 30 stycken. Jag har 57, jag kan säkert dela med mig. Hur gör jag? Jag vet inte vad default-grejen är. Är det hålla in kontroll? Jag släpper lite här på backen. Ja, jag fick över lite. Tack så jättemycket. Tack. Här uppe kan man, finns det nog lite mer loot. Jag har inte sett några i alla fall. Kanske är vi... Oj. Anton är jättelångt bort. Ja, vi rör oss så jag jobbar. Du skulle hålla ihop Anton. Vad händer med det? Just det? Han vill vara en stark ledare, säger han. Jag vet inte... Det går jättedåligt. Chatten försöker lura oss att allt F4 är kommandot, men jag tycker inte att det är en lika bra trollning som att PUBG skulle gå ner för 8 timmar maintenance. Ah, den tycker jag var bra. Missade jag RP-sikte? Det var ju det var inget bra. Pinsamt Tobias. Men jag har 8 gånger. Dock Dike Doki i chatten frågar vad vi tror om det kommande spelet Sea of Thieves. Det har vi ju testat lite grann. Vi hade ju en liten utläggning om det förut. Vi saknade lite innehåll. Att döma betan. Det krävs ju att det finns en del att göra som känns kul för att man inte ska tröttna. Men väldigt, väldigt roligt att spela ihop. Och härligt hur mycket det krävdes att man samarbetade, tycker jag. Ja, verkligen. Extended mag, ska man ha det? Ja, det är bra. Är det bra?
Ja, det är bara att plocka upp alla moddar och se vad som passar ihop med dina vapen. Ja, men ska man bara smaska på allt man hittar, liksom? Bössa. Ja. Ska vi börja röra oss mot cirkeln, kanske? Nu, macheten, nu går det bra. Det finns en vektor här om någon vill ha. Och min markör. Jag kanske behöver ett vettigare vapen. Men vem var det? Vem är det? Fiskpaj, du har den. Precis, på orange. Jag hittar bara där. Varför lägger folk byxor överallt? Vad är det för apokalyps? Den byxlösa apokalypsen. Kalanka apokalypsen. Jag har aldrig kastat en granat i det här spelet, tror jag. Ändå plockar jag upp dem. Hamstrar dem. Får se till att göra den här matchen då. Exakt rätt vad det är. S686, är det bra? S1897. Nu tycker jag att vi är splittrade. Alla är typ i ett varsitt hörn. Så vi samlar ihop oss. Ja, och vart ska vi? Vad är vår plan? Cirkeln. Måste vi till. Pecado. Pecado. Här innan allting fanns. Vart är vi på väg någonstans då? Upp till Anton? Nej, vi bör nog dra åt er istället. Här är ju jag drar utanför. En blå markör på Pecado nu. Med. Ska vi köra mot grön eller? Ja, grön då. Ändå bra på. Men så, grön. Vilka vill se lite stekpannor? Jag vill se stekpannor. Jag vill ha en stekpanna nu. Jag inte säga att du fått jo, jag har den nu. Ja. Då är det dags då. Har du en stekpanna? Jag har en stekpanna. Det är dags att få till den. Oj, nu ramlar jag. Det gjorde jätteont. Åh oh, nej. Talespine hälsar att jag ska smacka på allt på alla vapen. Det är bra. Tydliga besked så löser jag det här bara. Kör vi mot... Åh, här är bensin till min motorcykel. Kör vi mot blågrön, eller? Ja. Mm. Ska bara hela mig själv. För jag har ju hållit på Tobias, alltså. På mig själv. Ja, trevligt. Trevligt. Flash hider, vad är det för något? Då blir det ingen minisflagma och så blir det lite stabilare. Jag lägger mer ammo 556. Varför kan jag inte plocka upp den? Jag kunde... Har du fullt i ryggen? Jag har ingen ryggsäck. Nej, det kan också vara en anledning. Här, ställa. Det är storage. Vifta med dem. Frågar i chatten om det är en posterous fråga om jag ger ut privata handsolektioner. Ja, alltså det är ju bättre om man kollar på någon som är bättre på att spela handsolektioner än vad jag är. Men träffa pilarna. Det är ju allt man behöver. Fuck vad ni springer fort, va? Men vad var ju du, Angelica? Inventory management. Jag har ingen ryggsäck. Se till om ni ser den. Det ska vi göra. Braxo är, som Happy Pie skriver, Braxo är väldigt bra också. Som Hanso. Alltså, vart, skulle ni inte springa mot blå och grön? Ni springer åt typ ett helt annat håll. Jag kommer inte ikapp er. Jag tänkte kolla ett hus här efter väska åt Angelica. Jaha, ja. Det var säkert. Det var säkert, att det var, säkert att det var därför du sprang. Ja, men vad ska annars köra i det här skjulet? Jag har allt jag behöver. Och du var jävla vad du var kittad. Ja, det är det. Förutom jämt. Vill du byta 4x mot ett 8x? Red dot sight, ja, det är väl jättebra ändå, är det inte det? Det är super. Nu sätter jag den på den här. Du går mot... Motorcykelhjälm. Ja, det hade jag redan. Det har man ju sett på film att red dot sight är bra. Dank Marcus. Jag vet inte ens var ni är någonstans, ni är så långt bort. smälla upp kartan. Ja, nu får du börja röra på... Vill du byta skåp? Men alltså, vart har ni vägen? Ni springer ju inte alls dit vi skulle. Hallå? Springer om vägen. Får inte springa ner vid vägen så mycket. Kom alltså, jag springer raka vägen. Nu blir det så här. Det här med att vi inte skulle splittras och så lämnar ni mig och Angelica behind och springer något jävla freestyle. Ja, men det här med att vi inte skulle splittras och så hänger inte ni med. Ja, det är ju en jättebra men, fråga. Alltså... Vi sätter ut en markör och springer åt andra hållet. How? Okej, först den till markören vinner. Vafan. Nej, den som är sist alive vinner. Ja. Det är det spelet går ut på. Just det, så var det.
Jag skulle lätt, om det bara är en kvar i slutet och utöver oss, då har vi alla först fyra shootdown. Så det bara blir en kvar mot den som är sist. Typ mexikansk stand-up kan man. Jag ska presentera den idén sen när det bara är vi mexikansk och en stand-up. En till. Mexikansk stand-up var det så. Ja. Stand-up? Ja. Oj, hur är skottlossning? Skott in i staden där. Det är verkligen en joggingsimulator ibland i ens rättet. Känns som att kommunikationen från Tobias och Anton är bristfällig. Ja. Space Panthers kan ha inte en poäng. Den är inte bara bristfällig, den är till och med vilseledande med tanke på att de har ut en markör. Jag är ju nästan där. Just det. Det känns också som att era karaktärer har typ bättre kondition än jag. Men nu, det är ju ett helt berg mellan oss. Ja. Det är ett metaforiskt berg. det är så dålig det kommunikation. Nej, alltså det är ett riktigt berg. Ja, jag springer då. Oj, du har ju cirkeln i hacken. Ja, men jag vet. Nu dör jag ju. Nej, det gör du inte. Spring vidare. Farväl, grymma väl. Det kommer gå långsamt i fördärvet. Okej. Okay. Får jag ta din loot när du dött? Nej, men vaff. Nu skjuter de ju på mig dessutom. Bakom, vart är de? Ja, jag ser dem. Jag ser dem. Åh, en treacher knocked out you. Kryp mot in bara. Vilken riktning är de på? Jag vet. Kryp hitåt. Jag kryper för glatta livet, men det är ju långt till den här kanten och nu är halvvägs död. Så att, jag kommer ner och träff på en. Chip och hej. Oj, jag blir knockad. Det här också. Jävlar. Alldeles bakom oss, 10. En knockad där. Nej, jag knockade också. Det är en kvar, han har blivit skadad. Vart? Norr, rakt norr. Nej. No. Jag kommer inte se Angelica, försöker vi resa och... Kom igen, Angelica, kryp på frihet. Ja, men det är så lite kvar nu, Anton, det går inte. Går. Kryp. Okej, det kanske inte går. Kämpa. Vågar inte ju. Nej. Jag kommer inte dö framför den här ögonen, Anton. Hur blir det med vår mexikanska stand-up? Det här är vad som händer när kommunikationen är bristfällig. Vi hinner en till om vi går hela vägen. Ja, men det gör vi. Ja, bra. Så, nu är han tillbaka. Alla tycker ready? Oj, vänta, jag är strax där. Tryggaste på berget, lite på mig. Är bergsäker, säger Happy Pie. Rest in peace. Så då köra upp sen. Är det två korslagda korvar? Jag förstår inte den här mojen. Det är ett kors i alla fall. Röda korset. Ett korvkors. Tofsvipan, vad är det för emoji? Berätta mer. Kom igen nu, Gringos. Det är den bästa banan också. Ja! Nu. En klassik nu kommer den. Hörde ni det? Nu sa till och med jag det. Nu är till och med du hypad. Finns det en sån här autorun-knapp? Jag vet inte om man kan ställa in... Ja, det finns en. Jag har aldrig fått ordning på den, ska jag säga. Jag skulle däremot vilja byta knapp för crouch. Namnlock är autorun standard. Se där. Inte min. Eller? Nej. Vilka skärmar ser vi i bild? Det är dels då PLP1 Tobias som är i fullskärm nu. Och sen så är det min som är i liten just nu. Så du kan ju tänka den videokamera som är närmast den lilla skärmen är den som har den lilla skärmen. Även tankeleken man kan köra. Mm. Och jag och Elisabeth sitter vid våra hemmadatorer. Mm. Det är därför vi inte syns i bild. Pushinki? Ja, just det. Jag ska hoppa. Crap också. Nej, vattenstaden. Här.
Den är rolig. Jag är på vad som. Jag tycker Sever nu, tycker jag. Ja, ah, okej okay då. Vi kommer nog inte vara ensamma där i och för sig. Det är vi nog inte någonstans. Ja, vi chansar på det. Let's do it. Jag hoppar. Då är frågan, ska vi ta... Vilken sida av staden vill ni ta? Den närmaste eller den på andra sidan? Det brukar vara rätt nice att välja en sida av vägen om det är motståndare här såklart. Är vi ensamma? Eller inte? Det är vi icke. Är vi icke? Jag tänker sikta på längst bort, tror jag. Ja, jag tänker också... På andra sidan Storgatan, andra liksom. Sidan vägen, ja. Det blir kul, för nu klöser min katt på mig samtidigt som jag spelar. Hard mode. Är det verkligen fler här? Tror vi själva. Nej, vi ser ensamma ut. Nice. Gutt. Det är ju perfekt. Åh, jag kommer inte att skada avfallet. Vad är liksom storyn och premissen i det här spelet? Kan någon... Jag vill veta varför världen är som den är. Finns det är nämligen så här, hörrni. Japanska skolbarn har blivit odrägliga. Så en gång om året så tar de dem och sätter nej, dem på en ö. Nej, det här och så... är en annan film. Jag tror det är så. Nej. Väldigt bra film. Men hörni, det här med ryggsäck. Mm. Ja. Det verkar ju bra ha. Ja, just det. Det är toppen. En medkit bättre än first aid kit. Ja. Medkit healar hela din hälsa. Medans first aid kit så har du en liten bit kvar om du är skadad. Okej. Okay. Jag känner mig mycket mer hemma på den här kartan. Jag vet vad jag håller på med. Ja, men det är så bra. Dubbellörning. Spelet flyter bättre och alla är gladare. Man ja. Kan kartan. Solen skiner. Kartan. Solen skiner. Det här är det goda livet. Skulle jag bo på någon av dem, då är det ju här alltså. Skulle bo här. På här. Västkusten skulle jag bo. Ja, men jag Primors skulle jag bo i. Nej, men jag skulle bo i den vattenstaden. Mm. Får man vara i fred. Men det är ju också översvämning överallt. Ja, man får vara i fred. Ja. Man kan ha en liten gummiflotte. Man får ju aldrig besöka om man bor i en översvämning, menar jag. Nej, det är så. AKM, är det bra? Den är bra. Är det något som börjar på AK så är det förmodligen helt okej. Okay. Ja. Tusan vad grejer det fanns så bra. Oj, titta, det är det. Oj. Så här. Skit i det jävla crossbowen. Fuck it. Crossbow har hittat nu. Nu vinner vi. Nu vinner vi. Sport nu. Oh, car. Vi är ju i ringen, det känns bra. Jag ser verkligen fram emot... Varför hittar jag aldrig någon ryggsäck? Har jag liksom missförstått det här spelet på något vis? Nej, tror jag inte. Otur. Var någon som knackar på dörren nu? Det var ju... jag hoppas de patchar in det nästa gång, att man kan knacka på dörren. Ja, det var så himla gött. Jag vet inte. Hallå, är det någon hemma? Exakt. Är det någon som lotar? Ja. Jag ser verkligen fram emot att de får in modstöd till det här sen någon gång framöver. Det tror jag kommer lyfta det mycket. De har väl spel, liksom. Ja, de har väl lovat det. Har de inte? Ja, men jag tror de har sagt typ så här, ett år efter release.
Lång tid efter. Har ni typ lootat sönder allting nu? There's nothing left. Ingenting kvar. Kyrkan brukar ju finnas bra grejer i. Behöver du, vad behöver du för någonting, Tobias? Någon som sikte. Har du annars... Här är den nya pistolen, DP28. Hur är den? Det är ett automatvapen för typ närstrid. Den är lång, ganska långsam och gör rätt bra skada. Jag har haft svårt för den, men jag har inte använt det. Jag skippar den då. Mikro-Uzi. Militärväst, det verkar bra. Ja, det är level 3-västen, den är jättebra. Kväx är bra där. Du kan fortfarande inte finnas en ryggsäck. Vad heter det? Lins... Linster, du får PMa någon mod om det skulle vara så att du har funderingar. Typ mig, Anton heter jag där. Alla som har grönt eller gult namn. Alla som har grönt eller gult. Red dot på Karen. Det är ju till och med i cirkeln alltså. Jag vet, vi behöver inte göra någonting. Vi kan sitta här och kampa hela dagen. En cool keps. Oh, den är med jag. Lister, som sagt, PMA. Så kika på den. Fuck hörni, jag dör. Var är de? Uppe i ett hus här. Jag vet inte, jag vet knappt vad jag är. Pausa det. Jag huset här framme. Det var någon här alltså. Det var värsta. Ja, han springer runt här, han springer bakom. 130 från mig. Kom bort hit. Var letar vi efter den? Han är framme. Antingen inne i det här huset eller han är inne i det här huset. Vänta. Han är inne i huset framför mig. Jag ser honom. Försiktigt bra. Vem är det som skjuter på mig? Jag vet inte. Bakom mig, gula huset, bakom oss tror jag. Ja, det är någon där inne som kastar granater och grejer. En downa där. Där! Nej! Crap! Jag ser personen. Angelica är döden ju, snyggt. Men jag fattar inte hur man... Nej. Oj, det är vänner. Sorry. Alla är kompisar. Nej, Anna, är resten Angelica. Jag ligger i ett jävla hörn här. Där. Snyggt, hörni. Bra, bra. Hur gör man nu då? Hur använder... Är jag död? Vad händer? Nej, okay. Vi restar. Här fixar vi. Det finns first aid kit. Hur melear man nu då? Det är om du inte har något vapen uppe och trycker på skjutknappen. Linster, vad heter du på Discord? Jag har mitt vapen. Jag fick slut på ammo och skit. Det här är en ryggsäck! Ryggsäck. Ooh! Ja, tack Emily. Vad mer? We're alive! Den här, är M16 bättre lightning än thunder. AKM? Eller hur, Stina? Lightning, thunder! Gud, så jag... Ja, jag har inga skott till någonting. Va? Ska jag equippa den? Jag har fullt med grejer här. Så... Jag har inte skott till någonting. Eller vadå? Frågan är var de där kom från. De dog ju direkt. Ja, jättekonstigt alltså. Horn-rimmed glasses, det vill man ha, eller? Ja. Cool. You gotta be fashion. Ser riktigt smart ut nu alltså. Level 2 i väst här finns om de behöver det. Jag vill titta på dina glasögon, hallå. Titta på mig. 56.
Ja, det är bra. Det är bra. Jag ammo till någonting. Är det godkänt? Här fan ligger det grejer. Hur vet jag om jag kan sätta? Hur vet jag om jag liksom kan sätta dem här på? Lisa Gimli länkade min mitt namn där du får skicka dit samma. Okej, okay. Ja ja. Nu drar jag. Jag vet inte. Vi sitter inte i samma rum nu. Nej. Ja, Bob Moff, man kan vara som mest 4 spelare i samma lag. Det ser jag också fram emot sen när så moddare och sånt gör. För då jag har sett några som gjort egna server där man har haft 50 mot 50. Det ser helt sjukt ut alltså. Vart ska vi dra? PMa mig där, ja, Lisa. Gimli skrev... vad heter det? Nej. Jag skriver ner ditt namn också, sen kan vi ta det senare. Har vi en plan? Ja, vet inte. Mot mitten kanske? Mot mitten. Har du en plan så kan vi följa den. Nej, jag har ingen plan. Nu kom det en ny cykel. Bra, då springer vi in i cykeln. Jobbar du fortfarande? Det finns en plan! Byter du någon scope eller? Nej, vill du ha... jag byter gärna kvar med dig. Det är bättre att du tycker mer om dem än jag brukar. Nej, men alltså, jag har en 4x scope du kan få. Så kör jag Red Dot eller någonting. Hur skjutsingen hel? Hur använder man bandage? Jag fattar inte. Du högerklickar på dem i inventory. Jag kan ta det där Red Dot då, så kan jag ha den på. Okay. Painkillers, kan man det? Vill du hellre hålla upp? Nej, det spelar ingen roll, du vet bra. Tack. Painkillers toppar man väl med när man har fått upp grundhälsan? Ja, precis. Så om du kan ta en painkiller nu så får du upp resten av ditt hobby. Okej. Okay. Anton, man kan ju ansöka om att bli pubpartner så går det att sätta upp sådana server själv. Ni kan säkert få det lätt till PT-spel. Jättebra tips, Blood. Ja, vi ska ringa PlayerUnknown. Kan vi ringa honom? Ska vi faktiskt, jag tror det finns en formulär på deras sajt. Är det lugnt? Jag har någon på Snapchat. Jag skickar en snap och frågar. Gött. Skoja. Obs, skämt. Det var ett jättetråkigt skämt. Är det här Peter Humor eller? Alltså jag är så, jag kommer springa in i cykeln, sen måste jag gå på toa. Det är nöden och lagar och sånt. Exakt. Det är inget att leka med. Har du inte varit på toa, Tobias, sen vi satt igång streamen? Nej, en gång. Och nu har vi streamat i 9 timmar. Usch. Har vi druckit någonting? Det känns inte som 9 timmar, visst gör det inte det? Nej, inte riktigt. Inte än. Inte än. Om 10 minuter är det bara 15 timmar kvar. Oj. Jag kommer ställa mig bakom trädet där. Spring vidare ni, jag kommer ikapp. Det är tankesmedjan, eller hur? Ska du stå och kissa vid trädet nu? Ja. Klädnypa, Tobias. Klädnypa, säger Gim. Tänk en sån där gammal i träd, ni vet. Som inte har fjädrar och sånt, utan bara är som en pinne. Så. Jag ska skydda Tobias. Oskönt. Det är ju dock det här med Karen. Vi skulle kunna döda Tobias och så säger vi att det var någon annan. Så tar vi hans gear. Alltså, jag kommer kolla på replayen i natt. Han kommer ladda hem replayen, kolla på den, inse sanningen och sen svära högt. Men den här ringen, flyttar den på sig snart eller? Nej. Om 52 sekunder får vi en ny ring. Okej, kan jag gå till den här huset här borta? Jo. Absolut. Är det en bra idé? Ja, det är väl ingen här omkring. Glöm inte att dricka vatten emellanåt, det är helt sant. Det är bra tips. Jag bara, i pubg? Nej, i verkliga livet, Angelica. Här dricker vi bara energidryck. Av numera ospecificerat märke. Ja. Ser ut som någon typ av lättöl nu, tycker jag. Mm. Mr. Candyman följer Petris spel, tack för det. Härligt. Så kul att det är så många som vill följa oss. Ja. Och det är mysigt att det är så många som hänger i chatten. Mm-hmm. 575 glada människor, alltså det är otroligt. Som ska se oss ta kyckling nu i den här matchen. Säg inget till Tobias.
stekpanna? Nej, jag har ingen tyvärr alltså. Men jag vill ha en stekpanna! Du har en schysst suppressor på din... Mm. Hur kan det vara så många kök utan stekpannor? Saken är att det funkar inte med de här teflonpannorna, alltså de är ju för tunna. Man måste ha gjutjärnisarna liksom. Den där gjutjärnspanna, hur jobbigt är det inte att springa runt med en sån då? Den väger ju tjota hej. Ja, men det är därför de är så stryktåliga också. AVM-skott, inga problem. Inte en skråma. Gimli, jag har också bra känsla för den här rundan. Hur går det för Tobias? Har vi någon prognos? Har du hört att han har spolat den antal? Nej. Behöver jag komma tillbaka? Fast nu har jag lotat färdigt. Vi ska ju komma ihåg att han har ju hållit sig länge. Stackaren. Det ska vi absolut göra, Cedric. Mycket god idé. Nu flera i chatten som frågar efter Kodjo. Jag vet inte. Han lät ju peppad på att joina. Men... Verkar inte... Han är inte här. Han vill inte göra jobbet. Nej. Men han lät ju väldigt sugen på att vara med. Då någon gång. Runke kläcker tanken att om inget fastnar i teflon, hur fäster det då i stekpannan? Jättebra fråga. Ingen vet, det var inte riktigt skulle. Kan absolut bjuda in Kodjo. Tycker. Absolut. Även Victor Linnér lät ju peppad. Men nu är vi fyra som är Petrus Spels stream-redaktion som kör de här 24 timmarna. Gäster och sånt kan vi syssla med. Nej, Kalman, ingen kycklingen. Det kommer. Kommer. Där kan man också fortsätta rösta på skräckspelet sen. Mm. Hörrni, nu kommer ju den här ringen. Ja, det är perfekt. Ah, ja, men det, nu är jag tillbaka. Jag är tillbaka. Wow, vilken timing. Otroligt. Otroligt. Nu har vi en ny ring. Det är inte långt bort. Vi verkar inte vara någon bakom eller runt oss heller. Så att vi we're doing good. Doing great. Great. 33 pers kvar bara. Det är bra. Tobias, har du också en bra känsla för den här matchen? Ja, nu är den blir sämre och sämre. Varför? Skontan skriver, förvänta mig riktigt sjuka skills nu. Nej, kills. Kills till och med, ja. De går hand i hand. Ja, faktiskt. Anton Berg får fixa barnvakt och vara med någon gång också. Ja, det är ju jättekul. Lätt. Oj, oj, oj. Ja, han tittade lite förut, vet jag, på streamen, skrev han. Visst hade han gjort ett konto som hette Radio Anton? Va? Visst hette kontot Radio Anton? Jaha, du visste det. Inte. Så där. Inte helt hundra, men jag tror det. Snodde han ditt nick? Nej, jag Gimli god, det var en otrolig skillnad. Hur många Anton får du plats i radio? Det finns, alltså jag heter ju Anton Emanuelsson Retander. Är ju mitt hela namn så. Hette ju Anton Emanuelsson först och så. Det finns en annan på Sveriges Radio som heter Anton Emanuelsson som ofta Oj. Får mina mejl. Nej. Bland annat mina lönepapper en gång. Oj. Känsliga grejer. Den stackaren. Då blev det en konflikt. Får mycket konstigt. Han så här mycket. Ja, visst är det. Alltså jag har så mycket first aid kits nu hörni. Men jag tar gärna ett. Ja. Jag har fyra, är det? Om du står på alla fyra kan jag plocka ut ett. Ja, jag försöker, jag fattar. Kan jag få den? Plocka dem. Det här huset var det sämsta huset i hela du världen. Det tog du alla, Tobias. Så lägger jag tillbaka, så. Men jag behöver inte tre. Jo, ta tre. Kontroll. Ta tre. Kontrollklick. Är det någon mer som vill ha? Nej. Frågan är om vi ska röra på oss eller om vi ska vänta här. Vi är ju i cirkeln. Mm. Jag ska bara gå till det här lilla runda huset här. Det kommer ju vara andra sidan liksom, det är ju nästan garanterat. Det finns ju skogen där borta som är rätt schysst. Men vi kan ju ta den senare. 37 132 män och 20 kvinnor i Sverige heter Anton. Och en av dem är här, idag. Blur, alltså det är, ja, tänk va. Det är inte så speciellt sällskap helt enkelt. Jag älskar att du kollar här. Och Blood också. Ni hittade ju samma. Ja, det är snyggt. Siffrorna stämmer. Två
källor. Av varandra oberoende. Av varandra oberoende. Samma resultat. Mycket bra. Ja. Okej. Okay. Nu har det varit lite för lite mexikansk stand-up här. Så att, ja, vad säger man? Harriba. Då kommer de. Minska nu. Det är verkligen dålig action på den här sidan av kartan. Det är fortfarande 30 pers kvar liksom. Mm. Vi sparar vårt skjutande till slutet vi. Så jag är dödat Allan i chatten. Några. Bor vi här nu? Eller? Ja, det här är vårt hem. Ska jag dessända? Det är bara det under. Eftersända min post. Ja, jag bor uppe på det här mysiga loftet med min tv som är här. Mysigt. Jag har flyttat hemifrån men bor fortfarande på gården. Så jag har det här huset. Du bor i poolhuset. Vad står det på väggen här? Kralbenim. Ja, nu lär vi vidare. Kralspine, tack så mycket. Jag är också en jävla tank med raketbränsle på bakgården. Frågan är var vi går över. Ja, suspicion. Har det kommit en bil nu eller vad sa vi? Nej, frågan är var vi går över i cirkeln. Du menar du vi ska korsa vattnet? Precis. Det blir ju lite flaskhals när man kommer till motorn. På andra sidan. Var det någon som sköt? Ja. Vart är de, ser du? Jag tror mot 100 hållet någonstans. Ja. Jag ser, ser. Oj, jag hör skotten vina. Jag har red dot. Springer nu. 105 är de. Vi kommer behöva ta oss mot cirkeln framförallt nu alltså. Okej. Så det är 105. De springer, vi kan ju dra också. Ja, det är en minut så vi måste springa. Mm. Skogen är ju målbilden här. Den som ligger ja. Här. Över bron eller? Jag kommer ta vattenvägen. Jag kommer också ta vattenvägen. Kan man simma? Ja. Yes. Ja. Folk uppe i skogen också. I skogen också. Mm. Ska jag följa efter Anton? Är det bra? Ja, det är... Och nej, jag splittrade mig från gruppen. Oh, nej. Du vet vad som händer. På andra sidan. Man dör. Ja. Skrivet last. Ska vi ordna åt dig då så du inte går hungrig? Jag tog mig över bron oskadd. Det känns bra. Gimmel skriver, överlev nu bara. Ingen kommer ihåg en fegis förutom i PUBG. Där, man får både, där får man kyckling och berömmelse. Kampan nu. Kampan nu. Om vi håller oss ner för region så kommer vi ganska nära skogen. Så yes. Så mycket skott upp i skogen. Det kommer bli krig framme nu. Ja, jag måste bandagera upp lite. Gör det. Jag ser en som springer upp på 140, ganska högt upp mitt i skogen på kullen till. Mm. Vad är vår plan nu? Ska vi bara hålla här oss här nere, håller oss levande. Ja, de ser oss nu. Tala på dig själv. Här borta en sten. Vi lisar det. Oj! Nu har jag ett något. Jag antar att jag motar bort dem lite. Jag ser dem, jag ser dem. Försök att ta in här, det blir jättebra. Var försiktig där uppe bara. De har väldigt bra vinkel på oss. Åh jävlar! En på 115. Håll ner den för här så kan de inte skjuta er bara. Så är det 115? Jag tror att det var... Nu kommer cirkeln här också. Ja, vi ja men vi är precis innanför. Är den? Ja. Var var den? Där är det. Bra skott. Red Dot är inte pjåkigt ändå på snipers. Han hade ju en till där borta. Vi har bra läge på nästa sida. Han kryper där. Oh, knockad med Carl. Jag ser honom. Ligg still. Tror jag. Mycket rött från dem, men de dör inte. Vi har ju bättre läge än dem, så egentligen behöver vi inte pusha dem här. Vi kan gå in mot cirkel och hålla, så behöver de komma till oss. Ja, det gör vi det. Packa bak lite. Springer vi ner då? Ja. Bara dra lite bandage. Behöver du också, Tobias? Nej, det har du. Lugnt.
Någon annan krig mot dem, någon annan krig mot dem. Passa på att dra häråt. Det är några andra, det är två lag som skjuter mot varandra. Ja, då går vi bak så rör vi oss mot cirkeln. Då kommer vinnande laget möta oss där. Nu är vi Anton. Knocka enorm. Det är fler av dem som lever än vi. Det är 19 alive. Och om du kan skjuta mot dem här, Tobias, så är det bra läge. Riktning. Ja, jag dödar dem. Ja, snyggt. Bra. Oh, nice. Ja, jättebra Anton. Pro. Hur många kills tog du? Två. Ni närmar er köket, det börjar dofta lite kyckling. Mm. Jinxant. Om ni har energidryck eller något så poppa. Passa husen där. Ja, verkligen. Ja. Hur gör jag det då? Du kan högklicka. Nej. Måste man stå still? Ja. Du drunknar ju om du springer och dricker samtidigt, vet du. Då är det är allmän kännedom. Ska man dricka två? Kan man göra det? Gör det. Är det bra? Nej, nu hamnar jag här framme, eller vad tycker ni? Ja, precis. Det blir ju jättebra. Det blir jättebra. Ja, jättebra. Ja, jättebra. Ja, jättekul. Det är en chans får man bara en gång i livet. Ni har vapen, alla lever fullt liv, bara 14 fiender kvar. Vad kan gå fel? Precis vad som helst. Det är det som är så kul med det här spelet. Nej, men vi är väl vi är väl 414, ja. Eller? Ja, det är vi. Ni är 10 fiender. Nej, om inte, eller ja, vi är våra egna värsta fiender många gånger. Så. Nej, de här husen får vi passa oss för. Liksom, det här röda trevånings, eller tvåvånings. Jag griper nu. Jag vågar inte gå upprätt längre. Oj. Tänker röst. Nej, nu hamnar jag mycket utanför. Hörrni, vi måste springa. Nej, vi är inte här. Nej. Alla andra kommer behöva komma till oss. Vi har 1,5 minut på oss att inte springa. Det är många, 140 var folk. Det är ju det här huset här. Ja. Jag har liksom inget scope, så det är så svårt för mig att skjuta på håll. Jag tror inte att det är någon i det här närmaste huset här. Nej. Röda. Jag tycker vi ska ta kullarna här kanske, eller? Försöka få high ground. Någon som har... upp mot Anton nu. Det är så få kvar så att vi måste hålla koll på vad folk gör. Har någon 556? Ja, jag har. Kom till mig. Droppar 110 här. Den är nere på gården där de skjuter. På mig. Var beredda nu, för gården... Kommer du? Alltså 95, eller vadå? Nej. Det är bara en som Elisabeth, du kan springa hit. 105 snarare. Nej, jag kommer. Nej. Där har vi folk då. Snyggt. De är utanför nästa cirkel. Ja, de är på att kriga mot varandra också, så då kommer vi förhoppningsvis så bra läge på dem. Det kan ju komma folk från 190 bara, så vi är försiktiga däråt. Ja, vi ser inte riktigt. De kommer behöva röra sig ut därifrån också, så vi kommer bra läge på dem då. Jag håller utkik mot 190-hållet. Jättebra, jättebra. Det är folk där! Fuck, headshotad. Oj, vad kommer det därifrån? Äta, Elisabeth. Det är 205 är de. Försök krypa bakom huset där, så kan jag rösa dig. De är två stycken här. Jag dog för hårt. Jag är här bakom här nu. Knockad, men 24. Fyra där, Anton. Passa dig. Allt kan gå fel. Touch. Allt kan gå fel. Aj. Ja, det såg. Vad så nära. Synd. Ingen kyckling! Skärslas, jag brukar också luta mig i det, Elsa. Ja. Inlevelse. Bra jobbat, hörni. Jättebra match ändå. Se Death Cannon. M24. Ja, bra jobbat ändå. Jag är stolt över att Tom det kom så långt. Hur kunde han se mig sådär? Eller det var Elisabeth. Varför var? Eller M24. 8 gånger med ljuddämpad. Farlig. Ja, man fick bra vinkel på oss. Ja. Det här var tungt. Syn. Ja, det var tungt. Det såg så bra ut. Och då är det PUBG-paus i några timmar. Ja, jag blir med sen. Senare sen. Hur blir det? Det innebär också att vi ska avslöja vilket skräckspel som har vunnit omröstningen.
Jag är lite nervös ändå, känner man. Är det så? Ja, vet inte vad det här kan bli. Det är det här jag ser mest fram emot nästan, inte jag nu. Och det är Unforgiving som har tagit hem omröstningen med 44% av de 209 rösterna.